Varmt välkomna ska ni vara till Skellefteå-travets digitala travgala. Kvällen då vi prisar prestationerna för år 2020. I studion Ulf Marklund och Johan Amsjö. Ja, som sagt, varmt välkomna till den första digitala travgalan härifrån Skellefteå-travet. Det är som så, som ni förstår, att vi hade gärna haft en fest där vi hade träffats för mat och godare dryck och umgänge. Men i och med förutsättningarna med pandemin så är det ju inte möjligt. Därför försöker vi att göra det bästa av det här och sänder då digitalt. Dessutom så är det ju 20-årsjubileum för Skellefteå-travets travgala. Den första gick i februari 2002 och då var det två andra som ledde den här galan. Stämmer bra. Joakim Johansson, Thomas Hedlund. Förstnämnde Joakim Johansson lär vi väl få se i Skellefteå Travs sammanhang även framledes, eftersom han nyligen offentliggjordes att han blir ny platschef från och med april. Vi har bägge varit med som ledare några gånger. Jag har varit med 3 gånger och du 4 gånger. Om du börjar, är det något särskilt du minns? Ja, det är väl sedan 2013 när jag var då på Folkets Park här i Skellefteå. Då skulle jag spexa till det lite grann, komma in med Björklöven-tröja och sedan bli utbuad för att sedan dra med den och ha en Skellefteå-tröja under. Jag bangade totalt och bar bara Skellefteå-tröjan på mig på den galan. Så, till mångas glädje den kvällen. Det är någonting jag har ett minne av. Och sen var det någon under kvällen, någon snäll kvinna som faktiskt åkte hem. Hon gjorde egna ljus. Jag kommer inte ihåg namnet på den här personen tyvärr. Men hämtade ett ljus hemifrån Skellefteå AIK naturligtvis. Mm. Det finns kvar där hemma, är inte upprunnet. Ja, det är bra att spara det. Björklöven prylar är väl inte så högt i kurs nu för tiden. Men vi kanske ska lämna det lite känsligt. I Umeå. Ja, okej. Okay. Själv minns jag väl framförallt jättetrevliga kvällar. Jag och Yvonne Yvonne var ledare 2010, 2011 och 2012. Minns framförallt jättetrevliga kvällar. Jag ser travgalan som en mix mellan Oscarsgala och firmafest på något sätt. Oftast glad stämning, glada vinnare och trevliga kvällar. Vi övade in lite danser och sådär. Hade Riverdance ena året och någon dans till Kung Fu Fighting ett annat år. Och det är väl sånt som har ätsat sig fast, traumarna att öva in dessa dansmoves. Ska väl också säga att som sagt vi saknar att ha er alla här med oss ikväll. Jag och Johan är dock inte helt ensamma utan vi har väldigt god hjälp av Frans, Yvonne och Joakim som guidar oss och vi er håller avstånd. Kvällen. Vi håller avstånd, absolut. Under veckan så har det presenterats gamla vinnare, årets hästar under de här 20 åren. Det har presenterats på Facebook och det är ju en våt dröm för en travnostalgiker att se de här namnen forsa förbi. Vi har 3 vinster för Regent Royal, 3 vinster för Farm Furir, bland många andra. Är det något namn du saknar när du har tittat igenom Facebook-flödet och listan på de här senaste 20 årets vinnare? Jag vet ju vilken du syftar på som du nämnde innan här och det är ju Bert Pettersson och Gabriella Standers trotjänare Face the Evil som sprang in över 3 miljoner kronor. Det var det länge sedan han tävlade men det är väl han man kan sakna på en sån lista. Ja, håller med dig. Vi kommer under kvällen att ringa upp några gamla årets hästvinnare och fråga dem hur travlivet är för stunden och vad det betydde att bli årets häst där en gång i tiden. Och sen, vad ska vi egentligen göra ikväll? Framförallt att dela ut nya priser till de som presterade bra under 2020 såklart.
Totalt sett 14 priser kommer att delas ut här under kvällen och vinnarna kommer att ringas upp under kvällen. Och det vill jag säga tydligt att det är ett 090-nummer som kommer att ringa upp vinnarna under kvällen. Så att ni har koll på det. Så att ni svarar om ni är hemma, om ni är i närheten av telefonen, så kommer vi ringa upp vinnarna. Och det börjar alltså på 090, det telefonnumret. Sen blir det då tavlor och blommor till vinnarna såklart. Samt att vi har då en glad samarbetspartner som skänker priser till vinnarna. Och där har du koll på vilka. Jag tror att vi först ska visa en liten film från denna sponsor. Hej! Välkommen till Roy Hästsport. Vi är stolta att få vara en del av eran travgala. Och ni som har äran att vinna något pris ikväll, ni kommer att kunna hämta de här priserna från och med onsdag på Royal Hästsport, och då kommer också vinnarfoton att tas på er. Vi kommer att köra också en liten frågetävling under kvällen. Tre frågor kommer att presenteras och ni ska skicka in svaren på sms till telefonnummer 073 820 83 78. Det här numret behöver ni inte memorera. Det kommer att visas igen i samband med att vi ställer de här tre frågorna under kvällen. Priserna i den här frågetävlingen, de är skänkta av Norran och Skellefteå-travet. Och ni som vinner i priser i frågetävlingen, ni kan också hämta de priserna på Royal Hästsport från och med onsdag nästa vecka. Och redan nu kommer då den första frågan för kvällen, så var med nu. Och ni får sms-numret som sagt igen då. Första frågan för ikväll lyder följande. Hur många segrar har Skellefteå-tränade hästar vunnit under 2020? Alltså hur många segrar har Skellefteå-tränade hästar vunnit under föregående år 2020? Med det sagt så är ni med på noterna allihopa. Det är dags att köra igång. Skål! Skål! Så kör vi. Då kör vi. Ja, Ulf. Över till den första kategorin, som är årets treåriga varmblod. De nominerade är ja, de här mitt i slutsvängen. Det är längdens ledning för 11 AVs Fastlight. 8 Midnight at Home jobbar på utsidan, rygg på ledaren utan lucka för 6 Abraxas. In på upploppet har vi de 11 AVs Fastlight, har ett klart grepp och sticker undan här mitt på upploppet. Lämnar de övriga på behörigt avstånd. Det är fullständigt solklart 11 AVs Fastlight. I den sista svängen, Liquify leder. Exklusiva Liss kämpar vidare där utvändigt. 5 Cinzano Frontline tappar stilen och galopperar. OVA rycker då undan något med ledaren. Exklusiva Liss försöker haka på, så även Gucci Bamboo. 6 Liquify leder, så kommer ett Exklusiva Liss tillbaka i andra spår, är den sista biten. Liquify leder, Exklusiva Liss närmar sig men är för sent ute. Segern till 6 Liquify. Slutsvängen 4 Livy Passport masserar ledande 8 Medias Fast One hastigt fram via tredje 5 Midnight at Home. Hittat fritt spelrum, har också 3 kämpebra gjort. Det är 4 Livy Passport som når upploppet först. På utsidan 5 Midnight at Home
4 Livy Passport, 5 Midnight at Home. De strider sida vid sida här, upploppet ner. Litet övertag i andra spår för 5 Midnight at Home, men det blir 5 Midnight at Home. Hej Christian. Hallå. Hallå Christian, det här är Ulf Marklund från Skellefteå Travets gala 2020. Hej. Grattis till årets treåring av VS Fastlight. Tack så jättemycket. Jag hoppas att du följer oss på YouTube. Absolut, det finns inte mycket annat att göra en lördagskvällen. Nej, alltså en mello och sånt, det kommer i andra hand. Ja, i alla fall idag, det tycker jag definitivt. Låter det klokt, Christian. Var det en väntad vinst för dig i den här kategorin? Väntad vinst? Nej, men det är en riktigt, riktigt fin häst. Jag tycker han är definitivt värd utmärkelsen i alla fall. Ja, det var en bra treåringssäsong. Det var det verkligen. Jag tror det blir en ännu bättre fyrasäsong om allt går som det ska. Så att, det ska bli jäkligt spännande. Ja. Hur länge har du haft AVS Fastlight? Vi köpte honom i mars förra året. Så att, snart har vi haft honom ett år. Ja. Du var tränare på honom åtminstone officiellt ett tag innan du också blev ägare. Mm, precis. Så kan det säga, ägarskiftet tog kanske lite längre tid, ja. Men så är det, jag äger honom själv de första starterna och sen så har jag fått delägar på honom i Joakim Fredriksson och Niklas Asplund som är med och äger just nu, så att, det är riktigt kul. Ja. Hur har vintern varit? Det är en par månader sedan han startade, men sen vet jag att han årsdebuterade igår. Hur har vinterträningen fungerat? Ja, tanken var att han skulle vinterträna hela vintern faktiskt. Men han kändes så jäkla fin här i januari. Så vi valde att återbetera redan i januari i Umeå. Han gjorde det loppet väldigt bra. Och då blev det att vi gjorde en start till nu igår. Blev lite övermodigt så att vi bytte lite utrustning. Och då sprang han mest och tittade på fåglarna i loppet och tog inte riktigt i. Så att, vi får gå tillbaka till den gamla utrustningen med helt enkelt huvudlag igen. Okej. Vad tycker du är hans främsta egenskaper? Ja, och han har faktiskt både styrkan och snabbhet och sen är han ju fruktansvärt cool i loppen. Alltså han kan ju koppla av när det behövs och han kan verkligen springa fort när det behövs också. Så att, det ska bli kul, ja. Ja, ja men grattis till det här, Christian. Tusen tack. Tack. Hej då. Tack. Hej. Ja, det låter som att det finns en del förväntningar framöver ändå på hästen i alla fall. Absolut, och det är väl på goda grunder kan jag tycka. Jag tyckte han visade mycket fina förmågor under treåringssäsongen. Viss osäkerhet från start kanske, men det brukar väl komma med rutinen att förbättra de punkterna. Som Christian sa så tycker jag han visar både snabbhet och styrka och det viktiga egenskaper i travlopp. Ja, det var en treåring, nu blev en fyraåring alltså. Men till en annan treåring som var det under förra året. Det är dags för årets treåriga kallblod. De nominerade är... Snart dags för upplopp. Ohotad där framme, nummer 5, Hammarns Krut. Andra häst, nummer 2, Morsk Pippi RF, som utvändigt om sig nu har nummer 7, Deviljas Ronja. Kort bit kvar till mål. Segraren är klar. Nummer 5, Hammarns Krut, Per Gustafsson. Kamp om andra platsen mellan Marodören och Deviljas Ronja. Det blir Marodören. Väg in i slutsvängen har vi då med 8 Ramkiro. Längdens ledning för utvändiga 4 Brasse Brun som provar att gå i närkamp här runt slutsvängen. Jobbar där bakom, gör 2 järnsax och på innerspår 6 Pilbo Titan.
Längre ner på innerspår utan lucka, 7 VG Krabat. Galopp för ett Riso Vinny. Vi har de här inför upploppet, 8 Ravnikiro i halva längdens ledning, 6 Pilbo Titan provar där bakom i andra spår också, 4 Brassebrun som kommer närmare, 8 Ravnikiro har dock ett klart grepp här sista biten, galopp för 4 Brassebrun, det blir 8 Ravnikiro. Det är två hästar som ser ut att göra upp om detta när vi har dem här mitt i slutsvängen. 2 Lia Prinsen, 7 Vilde på utsidan. De här två har hakat av, 1 Märta G. De är i princip sida vid sida när upploppet nalkas. 2 Lia Prinsen, 7 Vilde. 2 Lia Prinsen, 7 Vilde är på väg upp på utsidan. 2 Lia Prinsen försvarar sig på innerspår, 7 Vilde provar på utsidan. Det står och väger 2 Lia Prinsen eller 7 Vilde. Vi har de här sista biten in mot mål och det blir hårt. Ja, då ska vi ringa upp den följande personen och se om vi får svar. Vinnaren är Ravnikiro. Jerker. Tjena dig Jerker. Johan här. Amsköld, Skellefteå, Travgala. Hej. Gratulerar. Tack så mycket. Du, vad säger du om Ravnikiros säsong som treåring? Det blev 11 starter, 4 segrar. Alltså han var bland de 3, 9 gånger av 11. Ja. Ja, det blev väl bra. Alltså det var väl lite senare att han var bra än vad jag hade trott. Det kom väl på hösten. Han inte riktigt bli bra innan sommaren. Sådär, men han kommer mot slutet av året. Han visade ju att han var tidig redan som tvååringen då. Ja, absolut. Men vi hade lite otur mitt i sommaren. Jag klantade mig med lite foderbyte och sånt där. Så det... Det kan hända den bästa. Vi höt på slut mitt i sommaren och så fick vi byta och så vart, det tog ett tag att hinna i kapp. Det redde upp sig mot slutet av året. Blev ju bland de 10 vinstrikaste treåringarna i Sverige dessutom. Hur placerar du in det? Du har ju tränat och tränar många fina kallblod idag också. Men det är ju såklart. Det är ju fantastiskt kul att vara med på den nivån när man bor i ytterkanten av Travsverige och ändå kunna köra in pengar och kunna hävda sig i de ligorna. Känner du att du har kommit på rätt recept? Nej, den som har rätt recept, den skulle man vilja ha det receptet, men man försöker väl skruva på så att man kommer närmare och närmare det rätta receptet. Hur jobbar du med dina hästar då? Ja, vi börjar jobba hästarna. De ska följa en viss mall. De ska springa vissa tempon och vissa sträckor i en viss given månad varje år. Och så försöker man skruva på den där reglagen så att man flyttar gränsen lite grann. Mer och mer för varje kull man har. Och så ibland går man över en gräns. Då får man backa tillbaka och skruva på någon annan ratt någonstans. Och försöka hitta där och försöka komma fram till det receptet i frågan. Hur mycket kan du skruva på Ravnikiro nu under 4-årssäsongen då? Ja, han kan nog bli lite bättre kanske, men han står ju så himla tokigt till. Han har inte så mycket lopp att välja på. Du kan ju slå med en pling sen efter galan om du har hittat någon propp någonstans som passar, som är utskriven någonstans i Norrland. Jag ska hjälpa dem också. Nej, han hamnar lite taskigt till sådär. Så att det, vi avvaktar väl på majpropparna på sidan. I april finns det ingenting i alla fall. Så att, nej men nu ska han väl springa fort. Men det behövs ju också med de pengarna han har på sig. Så att, ja. Du, stort tack och stort grattis. Och njut nu av kvällen, Jerker. Ja, ska jag göra. Ha det gott. Tack, detsamma. Hej. Hej då. Ja, Ravnikiro, det är ju en riktigt bra... treåring. Tänker att det kommer ju. Det,
Jerker brukar vara påläst. Han har säkert koll på propparna, men det finns ju väldigt intressanta proppar längre fram under säsongen för de bästa fyraåringarna. Och han sprang in, tror jag, tionde mest i Sverige förra året, så att han torde väl tillhöra de där som ska snegla mot derbyt och sånt där. Ja, det blev nästan 200 000 under föregående år. Det är om Ramkiro, när det är dags att gå vidare i schemat. Ja, och nu är vi framme vid kategorin fyraåriga varmblod, och de nominerade är... Symfoni, 500 hem, grepp i andra spår för Mats E. Ljuses häst. Snett utvändigt nu, 6 brida. Det har väl inte löst sig. Jo, nu djupt ner i kön har Eklöv fått chansen med 5 Unlimited Face. Som har jättelångt fram till tättduon 4, Lövdala Symfoni, 6 brida. Med där bakom också 1 Madonna Morik. Vi är inne mitt på upploppet, Lövdala Symfoni, här kommer 6 brida och bara slår klorna i ledaren. Kopplar greppet enkelt, vinner hur lätt som helst, 6 brida. Nu också 3 Gelato. Vi har de här i ingången till slutsvängen. 7 Pepper och 2 Rochikat finns där på utsidan. Provar via tredje, gör 3 Gelato. Längre ner 8 Relove. Vid vida spår också 6 Gaius F. In på upploppet kommer 7 Pepper och 2 Rochikat finns där på utsidan. 3 Gelato via tredje spår, via fjärde spår 8 Relove. Vi har de här med 3 Gelato som är på väg att koppla greppet. Kort för det mål, det blir enkelt. 3 Gelato. Gelato ansätts hårt på utsidan av 5 Jelmer Bosshöve. På gång via tredje spår då 6 So Chic. Därefter också 4 Boston Flip. Vi har dem inne för upploppet, då är det galopp för 6 So Chic. Grepp i andra spår för 5 Jelmer Bosshöve. 4 Boston Flip försöker närma sig hela tiden, 5 Jelmer Bosshöve. Fram på innerspår också 2 Honky Tonk Angel. 5 eller 2, vi har de här sista biten in mot mål med 5 Jelmer Bosshöve. Och vinnaren, årets fyraåriga varmblod, är Gelato. Grattis Gabriella, det här är Ulf Marklund från Skellefteå Travets travgala 2020. Tusen Gelato, tack. Gelato är årets fyraåriga varmblod. Ja, det var kul. Ja. Kan du berätta historien om Gelato? Han kom till er sent som treåring. Ja, precis. Han kom just i slutet på, eller början på december, och ja, han hade gjort lite starter, men inte poletten hade blivit inte riktigt trilla ner och sprang väl mest och frihjulade, och det gör han väl kanske fortfarande. Och sen har han fått tävla på. Ja. Han kom från Katarina Lundström, Solvalla, en inte helt oäven tränare att ta över efter, men ni har ju verkligen förvaltat Gelato på ett fint sätt. Ja, precis, men det är kanske ingen häst som riktigt trivs i storstall. Han är ju väldigt speciell och han gillar nog livet på landet. Mm, speciell på vilka sätt? Ja, han är väl speciell på alla sätt. Han tränar väl det enda som han egentligen tycker är kul. Träna och tävla. I övrigt så finns det väl ingenting som han egentligen riktigt gillar. Aha, inte att gå i hagen och äta mat och sånt där som många hästar brukar fivas med. Där härjar han väl mest med att försöka riva den eller slita täcken eller någonting annat. Så, ja, han tycker inte om massage, han tycker inte om att borsta. Han tycker liksom inte om någonting annat än att träna och tävla. Okej. Framförallt tycker jag väl det jämnheten och slitstarkheten. Han har startat på kontinuerligt och gjort det bra egentligen hela tiden.
Ja, precis. Han gillar ju att tävla och han springer väl fortfarande kanske lite på halvfart, så därför kan han ju, ja, han sliter inte ont av det heller och behandlas aldrig, så att han kan tävla på ganska hårt. Ja. I mina ögon så blev han bättre och bättre ju längre fyraårssäsongen led, och sen tycker jag att han har fortsatt åt det hållet nu när femårssäsongen nyss är inledd. Delar du den uppfattningen? Ja, absolut. Han börjar mer och mer förstå vad det går ut på. Han springer nog fortfarande lite grann med handbromsen i, känns det som. Men allt eftersom det kommer så verkar han förstå mer och mer vad det handlar om. 270 000 med handbromsen i, då kan det bli riktigt kul när ni kan lossa på handbromsen lite grann. Ja, om vi hittar nyckeln så absolut. Nej, men det kommer allt eftersom. Han fortsätter tävla på och kommer fortsätta duga i den klassen han är, absolut. Ja. Grattis till årets fyraåriga varmblod, Gabriella. Tusen tack. Tack och hej. Tack och hej. Ja, han har ju alltid varit nyttig, Gilat, och även tidigare, men framförallt hos Bert och Gabriella också. Men segrarna uteblev under en tid där också. Men det har kommit mer och mer på slutet. Hästarna bättre på sin startsnabbhet bland annat. Och det känns som att det fortfarande finns utveckling i den hästen, tycker jag. Ja, delar din uppfattning. Jag kan tänka mig att den hästen kan få en riktigt fin femårssäsong om han får vara fräsch. För att det känns som att den här poletten och handbromsen som Gabriella pratar om, den är på väg att trilla ner, eller handbromsen är på väg att släppa. Och släpper den ytterligare några hack, då börjar det gå riktigt fort, tror jag. Vi får se. Under året som går, helt enkelt. Det är dags för årets fyraåring när det gäller de kallblodiga, och här följer de nominerade. Nummer 3, Guli Frodo, som hela tiden har med sig i ryggen nummer 11, Guldhagens Leopold. Jag tror vi koncentrerar oss på de fyra där framme. I mitten av sista sväng, Polar Aurora i ledningen, pressar utvändigt nu, gör 3, Guli Frodo, smyger med där bakom, gör 11, Guldhagens Leopold, och i ryggledaren utan fritt fram för närvarande nummer 1, Vilja Silda. In på upploppet, grepp i andra spår, 3, Guli Frodo, provar nu via tredje spår, gör 11, Guldhagens Leopold. Sida vid sida, Guli Frodo, Guldhagens Leopold. Litet grepp invändigt, Guli Frodo. Kort bit kvar, det blir 3, Guli Frodo, Björn Karlsson. En bra bit fram, det är Nordvind nummer 11 som nu har övertag i andra. 4, Gosens Titana, försvarar sig dock invändigt. Som tre efter en liten lucka, 14 Rappjärv har ett Kolnäsida på utsidan. Nu kommer ett Kolnäsida, bra här via tredje. Det är 4, Gosens Titana på innern. I andra 11, Nordvind, i tredje ett Kolnäsida. Fast där bakom utan lucka, 14 Rappjärv, 4, Gosens Titana. Ett Kolnäsida mellan hästar 11, Nordvind. Ett Kolnäsida har väl bästa farten för 11, Nordvind. Kolnäsida avgör! Dramatisk upplösning att vänta när 7 Rotets Leo då har tagit täten med 10 Guldhagens Leopold på utsidan. Vi har dem här inför upploppet. Det är övertag i andra spår för 10 Guldhagens Leopold. Ett Vikingrappen försöker att komma tillbaka. Det gör också 9 Rappjärv här mitt i banan. 9 Rappjärv har bästa farten och är väl på väg att koppla greppet här kort före mål. Visst är det så. 9 Rappjärv! Och årets fyraåriga kallblod, det är Rappjärv. Och vi ser om vi får något svar också. Hallå? Ja, hallå. Amalia. Det är Johan här från Skellefteås travgala. Gratulerar till segern.
Ja, tack så mycket. Vi sitter och ser. Jag satt just och filmade upploppet på honom och så säger Claes, du ringer, du måste svara. Ja, då måste du göra det. Du kan ju inte ignorera det. Jag förstår att du vill filma hästen också. Ja, nej, men vi trodde väl inte vi skulle ta hem det här. Ja. Varför trodde du inte det? Nej, men vi tog han ju sen på året och de andra hästarna hade ju mer insprunget, mer segrar, tänkte vi. Lite sådär. Så att ja, nu fick man puls. Ja, jag förstår det. Du, hästen kommer ifrån Jan-Olof Persson. Hur kom ni över den här hästen? Ja, Claes har ju blivit travbiten och sitter ju och nördar alla hästar som är till salu. Och hittar ju då att han skulle vara med på en internetaktion. Och han har ju tjatat på många hästar och jag har sagt nej till typ alla. Men då sa jag, men kör till, en till häst får du väl köpa. Och så satte vi och budade på honom då. Så att det var klart som hittan. Han har senskräck, han vill prata. Nej, han vill inte det. Berätta lite om hur Claes, du har ju varit med inom travet länge. Och du och Claes har ju varit tillsammans ett tag. Men han kom in ganska sent i det här. Vad var det som gjorde att han bestämde sig för att ge sig in i det här? För han har ju tagit tränarlicensutbildning nu. Kan du berätta själv? Nej, okej. Nej, men jag trodde att han har ju följt med mig när jag höll på med ponytravtävlingar också. Men jag tror att det som varit roligt var faktiskt när det började gå bra med Alfred. Att han såg väl att, jag höll väl som på med en hobby, men han såg en lite större del av travsporten och tyckte att det var ganska coolt. Och sen när han ger sig in i någonting så ger han in sig i liksom 110%, så att då börjar han liksom nörda sönder. Så han kan ju mer om mig nu, om hästar och tränare och statistik och allt möjligt, hingstar, allting. Så att ja, han går in för det här. Så att, Ja, det är otroligt, otroligt roligt. Han får bota den där scenskräcken också då, sen, så småningom. Ja, det tycker jag. Vi har fått att diskutera om det här halva kvällen, tror jag. Ja, du, men återigen lite kort till Rappjärv då. Alltså den här segern som vi såg där. Vad säger du om den? Det var ju en galopp under vägen. Nej, alltså, alla lopp jag kört med allt, men alltså, det var det sjukaste jag varit med om. För alltså, han ska inte ta i kapp där han får galopp i sista sväng. Och galoppen var väl mitt fel eftersom att han kom snabbt fram och jag tänkte, men gud, nu tar vi det här. Till att rycka norsken för första gången, lite dumt av mig då när han redan hade fart. Så det var lite för mycket krut. Så det var ett galopp och så fort jag kände bara, men skit, vi jagar pengar i alla fall. Och så sen så fort han satt iväg i trav så kände jag bara, men gud, alltså han har ju, alltså det var bara åka med. Så jag såg ju bara hur vi nappade liksom i kapp de andra. Så att det var bara, alltså jag tror jag log halva upploppet för jag kände bara, alltså jäklar vilken häst. Ja, nu får vi se loppet igen här också när den kommer in på upploppet här. Okej, okay, ja. Ja, det är otroligt mäktigt att se i alla fall den här insatsen. Du, hur står det till med Rappjärv idag? Det är bra. Han har fått vila efter att ha fått tagit bort två gamla mjölktänder som satt kvar. Så att han håller på att tränas igång igen efter det. Och Claes kör han idag och han tyckte han kändes fin. Det är Claes som får sköta träningen nu då? Du är mammaledig och sådär? Ja, det är det. Och Rappjärv är ganska stark när det gäller att träna och även på tävling, förutom då när man väl har kommit iväg med igen. Så att det är faktiskt Claes som får träna, för jag orkar inte hålla honom hemma. Tränar han på gym, Claes, eller behöver han det efter att han kört Rappjärv? Han har slutat nu när han har börjat på mästarna, tror jag. Det räcker att köra Rappjärv helt enkelt. Ja, exakt. Det räcker. Du, hälsa Claes och ha en fortsatt trevlig kväll och fira nu. Tack så jättemycket, det ska vi verkligen göra. Tack. Tack. Ja, det är alltså Amalia Larsson och Claes Wahlberg som tränar hästen tillsammans. Och som sagt, Claes har ju lärt sig lite grunderna från travskolan medan Amalia var inne i det här. Och nu är det mer han som kanske har tagit över det här lite grann då. Ett
Spännande par. Ja. Amalia har ju rutin och erfarenhet och verkar ju ha tänt Claes ordentligt på det här intresset. Så att vi kommer nog att få se mer av det här paret framledes, tänker jag. Ja, det är kul hur det kan smitta av sig faktiskt. Och att travsporten är så pass fantastisk att den passar egentligen alla. Bara man tar sig över den här tröskeln och tar sig in i det. Ja, visst. Praktiskt för Claes också att slippa hänga på gymmet utan kan vara ute med rapjärv i skogen istället. Precis. Vi ska ta och bryta de här kategorierna för en stund och istället träffa en gammal vinnare, en gammal årets häst. Och då ska vi säga det att vi går tillbaka lite i tiden här såklart. Då. Vi går tillbaka ordentligt i tiden. Vi går till 2002 och årets häst, det är året. Viktig tränare, ägare, nästintill uppfödare, men det kommer vi väl in på mer. Jan Alba. Hej, hej. Hej Jan. Hej. Det är Ulf Marklund, Skellefteå Travets travgala 2020 som ringer. Jaha, det är för du. Vi går tillbaks 18 år i tiden, 17 år i tiden, travgalan 2003. Eller som avser sportåret 2002. Årets häst då, viktig. Ja. Vad minns du av den galakvällen? Själva galakvällen minns jag inte så mycket av, det måste jag säga. Men det var ett skojigt år. Ja. Viktig hade du hela livet från det han var väldigt liten är min bild. Ja. Vi födde upp han själva. Jag gav bort uppfödarrätten till hon som skötte det själva jobbet när han var född. Han var född nere i Björnlunda. Ja. Men det var våran hela tiden, absolut. Ja. 79 startar under livet, 9 segrar, 31 bland de tre, 1,3 miljoner. Några särskilda grejer du minns, Jan? Ja, det mest sportliga roliga det är väl att han gick till final som i British Crown både som 3 och 4 år. Det är jag ganska stolt över faktiskt. Det tycker jag var bra gjort. Ja. Absolut. 23 starter på Rikstoton har jag också antecknat. Ja, vi tyckte det var skoj att fara runt och tävla i Rikstoton. Ja. 3 segrar på de 23 Rikstoto-starterna. Det här året när ni vart årets häst så hade han vunnit 2 Rikstoto-lopp. Det var i Boden bronsdivisionen med Jonna Östman. Och det var Eskilstuna, silverdivisionen med Ola Hansson. Minns du något av dem? Ja, det mest roliga var, tyckte jag själv, och mest anmärkningsvärda var väl Eskilstuna. Då sa Ola innan loppet skulle gå, idag ska jag prova att köra från start, sa han. Ja. Nu har du aldrig kört från start förut, sa jag. Nej. Så att han körde från start första gången när jag var med i silverdivisionen, och då vann han. Ja. Det var ganska häftigt faktiskt. Men Ola försökte ju lära hästen att bli en rutinerad tävlingshäst. Så det är helt och hållet Olas förtjänst alltså. Ja. Det blev ju, eller var ju hela tiden en väldigt, väldigt fin häst. Hela karriären egentligen. Min uppfattning var att han var jämn och stabil och egentligen alltid bra. Ja, jajamän. Men han utvecklades med åren också, och i början tyckte var Ola lite besviken på honom. Han tyckte han bara hade en speed, men det lärde han så småningom också. Det gick att köra både från start och köra till slut, så att han utvecklades med åren. Men ja, som sagt, ja, var Ola förtjänst, och han som lärde honom att bli ordentligt ävningsrest. Ja. Ni vann också 2003 på Rikstoton ett långlopp i silverdivisionen. Och tvåa i en rikstotofinal, silverfinal bakom Sockervad. Ja, det var läppen. Ja. Några månader hos Stig och Johansson också, säger jag.
Ja, det var Olas förslag faktiskt. Vi tänkte så här att istället för att försöka träna dit någon som inte kunde träna dit, så skulle han få vara med och starta på en hygglig sommarbana på Solvalla. Men det var väl inte riktigt så bra som vi hade hoppats, men så är det ju. Han trivdes förmodligen inte där helt enkelt. Ja. Så enkelt tror jag det var. Ja, just det. Jag misstänker, Viktig är född 97, så jag misstänker att han inte längre är med oss, men han har varit med oss ganska länge. Ja, han fick hänga med oss till han fyllde 20. Då tyckte vi att, liksom att nej, det är bättre, det är roligare att minnas hans pigg och glad, och så tog vi bort honom när han fyllde 20 helt enkelt, bara fortfarande pigg och glad. Ja, just det. Se att han har blivit pappa en gång också. Ja, men det var ju inget bra resultat. Jag var ju sjuk då, så det var inget tränat på den. Så att det var mitt fel i princip. Så är det ju kan. Ja, men kul kanske för Viktig att få bli pappa i alla fall. Ja, jag minns i alla fall vad skulle gå. Man gjorde det i alla fall, det vet jag. Ja. Gjorde det bak i stallvägen. Han var alltid pigg så fort vi skulle gå bakom stallvägen mot det hållet. Det kommer han ihåg, det lovar jag det. Okej. Ja. Hur ser Jan Albas relation ut till travsporten idag? På träningslistan finns en häst, ett fyraårigt kallblod som heter S. Jajamän. Ja. Tränar. Grundträning för tillfället. Haft lite krångel och, med mig och med träningsmöjligheter. Och sen har jag en ettåring efter Hillastus och en mer efter Kiss från sig. Jaha. Okej, ja. Ja. Ja, men då hoppas vi att vi får ses på tävlingsbanan längre fram. Jajamän, det hoppas jag också, utan tvekan. Ja, tack för pratet, Janne. Ha en trevlig kväll. Ha det bra. Hej då. Detsamma. Hej då. Hej. Ja, Viktig som var otroligt bra på tävlingsbanan. Ja, en liten svartbrun häst. Som kämpe helt enkelt. Vi ska fortsätta och kolla med lite kämpar och gå tillbaka till historien, nämligen bestämt 2005 och vem som blev årets häst då. Och det blev ju då Trollyn, Petra Stenberg, som tränade och managerade den hästen. Ja, det är Petra. Hej Petra. Johan Amsköld, Skellefteås travgala här. Jamen hej. Hej, vad gör du? Ja, jag sitter faktiskt och kollar på travgalan. Trevligt, mycket bra. Bästa initiativet under kvällen. Ja. Du, vi ska gå tillbaka till 2005. Trollyn här, ni hade ju ett makalöst år det året. 13 starter, 9 segrar. Vad minns du just från det året då han blev årets häst? Ja, det var ju vad jag minns. Nu är det ju ett tag sedan, men jag minns ju att han hade varit lite strulig fram och tillbaka. Men när det funkar så gick han ju bra. Han vart ju rapporterad där inom start. Undrar om det var Boden eller vart, tror jag. Och efter det så var vi till veterinären, och så sen så då vi körde ett jobb efter det, då trodde vi faktiskt att kockan hade gått sönder, för då gick han fortare än han hade gjort i lopp. Så vi körde in, och så då vi skulle köra andra hit så hade vi lånat en annan klocka, och då gick han ju lika fort igen, så sa vi ja, men nu kanske det är dags att starta, och då tog han sju raka efter det. Hur var den tiden då? Ja, men det var ju roligt. Det var ju en fantastisk häst. Han vann ju ett par gånger, vann han ju faktiskt med nästan hela upploppet. Så att då han stod på benen, så då var han ju oftast med det framme. Vad var det som utmärkte honom då, tycker du? Ja, men, det var ju att han var ju så pass bra gentemot de andra då. Men han var ju... Vi tog han ju, jag vill minnas att han var 5 då vi tog upp han från Dalsland. För vi hade ju en brorsa till han, Trollyn. Och så åkte vi ner och tittade på Trollyn, och så sen så provkörde han där och kände ju att han var ju, det var ju någonting extra. Så vi tog upp han till Skellefteå då.
Hon började ju träna och så där, men vi fick det ju inte riktigt att funka. Men till slut då alla bitarna fall på plats, då var det ju att åka med. Ja, ja, det minns vi faktiskt. Men du, vad har du för relation till travsporten idag? Ja du, det är inte så mycket faktiskt. Jag flyttade ju ner till Stockholm för, ja när var det, 2009. Och då vad heter, sålde jag ju hästarna och drog ner och trodde jag skulle vara i Stockholm kanske i 2 år. Men jag blev kvar och jag är ju kvar där än. Så att det är lite häst just nu. Från 2 år till ja, nu snart 12 år då? Ja, men precis. Så att jag har varit kvar här än så länge i alla fall, men man vet ju aldrig. Vad har du för sysselsättning idag? Ja, idag jag har ju familj, jag har 2 barn och bor i Järfälla, jobbar som fastighetsmäklare i Sollentuna. Så du har att göra? Ja, jag har att göra, det har jag faktiskt, men jag börjar längta ut på landet igen faktiskt. Efter hästarna eller framförallt travhästarna också eller? Att det kan komma tillbaka? Ja, lite, det kan komma tillbaka absolut. Jag tror ju inte att jag är helt klar med hästeriet, det tror jag inte. Men man vet aldrig, vi får se. Får se om du är tillbaka och fixar fram en ny trollen då? Ja, ja, det kan man alltid önska. Du hälsar med och ha en fortsatt trevlig kväll och fortsätta gärna titta på oss. Ja, men absolut, det ska jag göra. Tack så jättemycket. Tack Petra. Trevligt att höra av Petra för där då för ja när var det 2005 och Trollnin som hon ju också nämner var ju också en klart duglig häst så att Petra var en maktfaktor på Skellefteå-travet vid den tidpunkten. Hon kommer kanske tillbaka. Känner suget efter att ha fått surra lite trav under den här kvällen. Nu då Ulf. Vi hoppas på det och går vidare i kategorin gamla vinnare. Vi går till åren 2004, 2006 och 2007 då vi hade samma vinnare alla de 3 åren i form av Regent Royal. Kom igen nu, Lage. Vi hoppas vi får Lage Berglund till telefonen. Hej, hej. Hej, Lage. Hallå. Ulf Marklund, Travgalan, Skellefteå-travet. Ja, jag hörde. Ja. Välkommen till oss. Tack. Jag tänkte vi skulle prata lite... För 15 år sedan ungefär, 16 år sedan, Regent Royal. Ja, det var 16 år sedan, det var 14 år sedan, det var 13 år sedan. Han har blivit årets häst 3 gånger, Regent Royal. Dina minnen från travgalorna under de här tillfällena? Jag vet nog jag minns så mycket från travfesterna. Det var roliga tillställningar. Absolut, ja. Men jag har inga speciella minnen. Ja, hällde champagne någon gång i special 2007 där, men det var i alla fall det var väldigt trevliga tillställningar. Tycker jag låter bra. Minnen av Regent Royal då. De är säkert många. Ja. Ja, alltså det där har ju var en fantastisk sala för en liten. Sen han är född i Stackrönnan här i en hage år 2000. Ja. Och det visar väl också sen, ja, när man då ser från Paris och vem sen nu då, tänker man, har vi varit där och tävla och har vi haft Paris som kusk? Det är som lite främmande, det känns lite overkligt, men det visar ju bara att med hästar kan allting hända om du har turen att få rätt häst så att säga. Allt är möjligt. Och det är det som är så fantastiskt med trav. Absolut, men sen tror jag ju att du har gjort ett bra och mycket seriöst jobb. Regent Royals karriär gav 4,2 miljoner. Jo, ungefär det var det, tror jag. Ja.
Men levde ni en saga på den här tiden, till exempel med Frankrike-äventyret? Ja, alltså, vi kan ju säga så här, allt kretsar kring regge. Vi var ju att tävla regelbundet på Rikstoton och hela vårt liv då kan vi säga, det kretsade kring regge när han skulle starta. Och han startade ju regelbundet, alltså, han var ju så strykt hår så att säga. Jag tror hans bästa egenskap var att han blev ledsen efter en start. Var en halv lite svagare än vanligt. Ja, det var bara att anmäla till nästa gång, för då var han så lik igen. Alltså, loppen tog aldrig hårt på honom så att säga. Så att en del blir ju ledsna när de får stryk. Va? Men han var precis tvärtom. Han fick bättre löphuvud ju äldre han blev. Va? Eller ju äldre han blev. Va? Det är väldigt ovanligt på hästar. Ja. Och det gick som att knäcka hästen. Han var likadan när han dog. Alltså han var halvtokig i princip. Det var som att han bara ruskade av sig. Det är tråkigheter. Han var aldrig brydd så att säga. Nej. Han var ju underbar för att resa med och så där till Frankrike. Det var inga problem. Och han trivdes bra där borta. Och ja. Han var så att säga, väldigt svår att göra ledsen. Du, han var ju väldigt speciell i travloppen också. För han kunde ju se slagen ut ett varv innan mål också. Och man fick påminna honom lite grann. Ja, jag vet, Ove sa ju det här också, att han körde den ganska mycket. Han sa att han var jobbig att köra ända tills upploppet, sa han. För då tog han i. Och det roliga är att norsk gas hade vi, kan man säga, från fyraårssäsongen hela livet ut. Han svarade på norska huvudlaget hela tiden. För då visste han, då rycker man i högertömmen, drar ner skygglappen och så går han. Ja. Det konstiga var att han gjorde det hela tiden. Det är ju väldigt ovanligt också. Många andra hästar brukade funka på en par gånger och sen... Ja, precis. Mm. Det var ju det som var så mystiskt. Men det var som att det var hans signal att ta i, så att säga. Ja. Så att han var väldigt speciell i psyket, kan man säga. Ja. Du är fortfarande i allra högsta grad aktiv. Tvåa senast igår med Dolce de Leche. Ja, vi höll på att skälla. Vi har väl en decimeter ifrån en 60-oddsare. Ja. Jo, den. Nej, men vi har ju ett antal hästar, jag och frun, tränar. Så att vi hoppas på fler framgångar, även om det blir inte någon ny regn naturligtvis. Men det kan ju bli bra ändå. Ja, ett intressant nyförvärv har jag sett på senare tid också. Matter Håleryd. Jo, vi köpte han på internetauktion för några veckor sedan. Ja. Det är en intressant häst. Han är stor och växt. Och, ja, när vi provade, när vi har fått hemma där, såg vi att han är för svag för sin kropp. Så att säga. Så att han är igång träningsperiod nu. Han kommer inte ut förrän det blir sommar. Vi tycker han är för svag. Han orkar inte trycka på den. Vi vill att han ska flytta viktfördelningen och bli starkare, så att säga. Ja. Men annars han var i bra skick. Men han behöver lite träning. Ja, just det. Ja, men det låter intressant. Jo, det blir säkert intressant framåt sommaren. Ja, ja men tack för det här pratet, Lage. Ha en trevlig kväll. Och hälsa med dig. Jo, tack detsamma. Absolut. Jo, hej då. Ha det bra. Detsamma. Hej. Hej, tack Lage. En speciell häst, Regent Royal, och som sagt, som Lage i Berglund säger här, så visste när det skulle avgöras när det var norskan där. Ja. Nu till en annan häst som har blivit just årets häst här på Skellefteå-travet tre gånger, och det tre år i rad. 09, 2010 och 2011 så var det Farm Furir som blev årets häst på Skellefteå-travet. Arne. Tjena Arne, Johan här från Skellefteås travgala. Tjena, tjena. Tjena, är du upptagen? Eller vad gör du? Nej. Ja, vad gör du för något? Hockeymatch. Ja, hockeymatch. Det är något Skellefteå som spelar, jag vet inte. Hur går det? Jo, det är ju Skellefteå som spelar mot Rögle. Ja, de ligger under med ett mål. Men... Ligger Skellefteå under? Kom igen. Ja, okej. Okay. Du, vi ska inte prata så mycket hockey just nu och inte Skellefteå. Vi kan prata om ett annat lag sen. Nej, jag skojar bara. Nej, men du, Farm Furir, årets häst på Skellefteå-travet 09, 10 och 2011. Vad kan du berätta om Farm Furir och hans egenskaper?
Ja, alltså Farfurir var ju en fantastisk individ. Han var ju liten men naggande god. Och som gjorde att han blev så bra som han blev. Det hade nog gått mycket bättre också, men jag hade ju två jobb på den tiden. Jag hade nu som 3- och 4-åring och tränade honom själv. Och det var ju som ingen, han fick ingen grundträning om man säger så, utan och det ledde ju till att han fick ju ont i knä och koter och sånt där. Men sen skickade han ju till Per då som 5-åring och han gjort ju ett fantastiskt bra jobb med honom. Han fick ju till honom både kroppsligt och så. Så att då började ju framgångarna komma. Så att det var ett lyckokast. Per Gustafsson gjort ett jättebra jobb med. Du, vad har hänt med Farfurir efter det där? Har han någon avkomma eller något sånt? Jo, han var ju som sagt en centimeter för låg på manken, så han blev ju inte premierad. Men jag har använt han till, han går i hagen nu som uppfostrare till sin son Farmpat. Och han är 1 år nu och sen har han en halvbror som också är 1 år som går med han. Så att han njuter av livet. Och lär upp barnen. Jag kan ju säga, vad säger du? Och lär upp barnen. Ja, precis. Och den här farmpatron, han är ju sin fader upp i dagen. Han kanske blir någon centimeter högre, men det är inte säkert. Men framförallt det mentala är ju helt fantastiskt. Så att, har han fått det efter sin far då? Ja, precis. Han är så otroligt lik han. Så att det blir intressant att följa framöver. Jag har ju redan börjat. Jag hade egentligen tänkt ikväll att nominera han till 2024 års hästgala. Årets häst då. För det har han ju gjort bort det av säsongen. Och det bör ju räcka då till. Men det kanske är för tidigt. Jag vet inte. Ja, men jag tycker man kan ta ut lite i förskott också. Det får man ha roligt ett tag i alla fall. Ja, men det är ju så. Absolut. Du, nej, men det ser bra ut och nu i vår då får han 2 stycken till då. Så att, ja, det blir intressant. Det lever vidare kan man säga. Absolut, absolut. Du Arne, nu ska du få återgå till hockeyn då. Får vi se om resultatet ändrar sig. Nej, du, de har hunnit göra ett mål till så att det är inte... Ja. Det är bara motgångar. Du får följa både hockeyn och oss här. Jajamän, ha det gott. Tack tillsammans. Hej. Hej. Ja, Farfurir, det var en fin liten häst. Mycket. Han hade ju en bror också som inte var mycket sämre. Jag vet inte hur det var i slutändan statistikmässigt där, men Farmbaron är premierad som avelsingst i alla fall, och det är väl dels på grund av meriter som påminner om Farmfurirs plus kombon att han var lite större då. Så är det, vi får se om det blir någonting av avkommande här också. Som sagt, vi hörde att det finns några och så några som är på gång. Nu har vi varit lite nostalgiska här, nu ska vi gå vidare när det gäller prisutdelningarna. Nu är vi framme vid kategorin Årets kusk 2020 och de nominerade är... Och vinnaren är...
Jens. Grattis Jens Eriksson. Tack så mycket. Det här är Ulf Marklund från Skellefteå Travets Travgala 2020. Du blev just årets kusk. Ja, jag förstod det på YouTube. Just det. Du följer oss. Ja, självklart. Det gör du helt rätt i. Vad minns du från ditt kuskår 2020? Ja, herregud. 297 lopp, 19 segrar kan jag säga. Ja, och nästan 2 miljoner insprunget. Ja. Inkört. Jajamän. Nej, men det var väldigt många. Väldigt många olika hästar som har genererat hela, men på det stora hela så är det väl väldigt många fina insatser med Forspärla och ja. Även Zorro har ju gått jämnt och säkert under året. Ja. Mm. Jag har skrivit upp några, jag kollade vilka som hade genererat mest inkört per lopp, och det var ju till exempel några lopp med Forspärla och Zorro Swing som du nämner. Också Yes Hanover och Lennox Ladej vann du på slutet med något 50 000 kronors lopp också. Ja, Yes Hanover var en väldigt trevlig individ att prova på. Tyvärr var han skadad där under året också, så han har varit borta nu. Får se om han kommer tillbaka i sommar. Ja, vet du något om dagsstatusen på den? Det är Petri Salmelas fina häst. Nej, inte mer än att träna i alla fall, men det var ju en sena som spökade i fjol. Så. Ja, just det. Ja. 1,9 miljoner, är det en nytt rekord? Nej, det är det inte. Jag kan inte siffrorna, men jag har kört in mer tidigare. Okej, just det. Ja. När man tittar på statistiken, men på Transport så ser man väl de sista åren. Då tror jag att det här var högsta, men det kan ju hända att du har något lite längre tillbaka i tiden. Och jag hade några bra år som tränare där när vi körde in över 2 miljoner som tränare. Så det är... Ja. Den tiden var klart bättre, men då hade vi en 25 hästar i träning också, så det var ju betydligt fler, större stall då. Ja. Du anlitas ganska flitigt av andra proffs och amatörer. Du har ju ett eget skapligt stort stall, men också tycker jag framförallt när du får upp till Boden så har du mycket, mycket styrningar. Ja, jag vet inte egentligen vad. Nej, men jag har väldigt mycket styrningar just i Boden. Sen när man åker söderut så är det i princip mest bara egen tränare man kör, så det... Ja. Det varierar. Ja, ja, du är kung i norra Norrland, säger vi. Boden och Skellefteå. Vi kan väl säga så. Ja, ja, men grattis till den här utmärkelsen och fortsätt att följa oss på YouTube. Vi gör så. Tack så mycket. Ha en trevlig kväll. Tack och hej. Tack detsamma. Jobb. Hej. Jens Eriksson. Ja. Stabil kusk och tränare. Stabil utifrån att han levererar år från år. Och sen dessutom såklart väldigt, väldigt sympatisk människa. Ja, absolut. Jättesympatisk. Som hela den där familjen. Absolut. Nu är det dags för något annat. Det är dags för en sms-fråga här igen då, Ulf. Mm. Den är min. Ja. Tack för det, Johan. SMS-frågan. År 2009 var första gången ett Monté-pris delades ut på galan. Vem fick det priset? Och ni som kan det eller vill gissa på det, ni smsar till 073 820 83 78. Och skriv som sagt svaret och ert eget namn så att vi kan ta reda på vem som eventuellt vinner den här tävlingen. Det var andra frågan i SMS-tävlingen. Nu är det din tur, Johan. Ja, precis, så är det. Nu har vi kommit fram till nästa utdelning. Och det är då årets Monté.
där vi ska få reda på vem vinnaren är. Med 640 meter kvar till mål så pressar hon ordentligt Erika Guldhag och El Morro BR och övertar ledningen. Ledningen blir direkt en par tre längder före Melby Dealer. Jagar där bakom, det gör Ariel T. Dream. In i sista sväng i ledningen nummer 5 El Morro BR. Andra häst nummer 2 Ariel T. Dream. Klar trea fortfarande nummer 3 Melby Dealer. På väg in på upploppet en ledning med 4-5 längder för nummer 5 El Morro BR och Erika Guldhag jagar där bakom, det gör Ariel T. Dream och Caroline Forsner. Ariel T. Dream skulle bli miljonär om hon vinner det här, men så ser det inte ut att bli idag. Istället blir faktiskt El Morro BR miljonär när han segrar med Erika Guldhag. Som ni ser, årets monterryttare Erika Guldhag. Erika? Hej Erika! Vi ringer från Travgalen Skellefteå här. Ja, hej. Hej, vad gör du? Ja, jag sitter och ser på er tillsammans med min pappa. Och tänk han. Vad många gör rätt ikväll alltså. Ja, helt rätt. Det är enda rätta idag. Du, stort grattis till det här priset. Det var kanske inte så förvånande om man säger. Ja, jag har de senaste åren inte riktigt någon släkte som lastar mycket som jag just nu heller. Så. Vad säger du om ditt fjolår? Ja, det började väl inte riktigt som jag hade tänkt mig i och med att jag gick omkull i ett träningsjobb och bröt nyckelbenet. Så jag tappade ju ganska mycket lopp där från början. Återhämtade det ganska bra. Fick ju några segrar till under året och var ju monterchampion i norr. Så att det var ett riktigt bra år i slutändan ändå, även om jag hoppas att jag kunde ha ett bättre år i år. Ja, vi kan gå in lite på det här monterchampionatet som innefattar Boden, Skellefteå, Umeå, Lycksele och Solänget. Vad betyder en sådan grej? Det handlar ändå om 5 banor. Ja, men det är jättekul eftersom att det är ändå att man ska försöka hålla en genomgående god alltså, resultat över året. Och det är jag och Caroline Forsner som är lite konkurrenter här i norr, så det var väl vi som slog som det där också, så det var ju kul att få slå henne också som en riktigt bra ryttare i det där över de banorna. Så att, nej, men det var jätteroligt. Jag förstår det. Och så fick du ju ett pris, ett presentkort där på 5000. Har du börjat handla för dem eller? Ja, jag var och hämtade, men jag har faktiskt inte använt det. Det kommer så småningom. Ja, precis. Men jag har fått det i alla fall. Vi kan måste ju nämna också, även om det inte handlar om fjolåret här, 2019 som var ett makalöst fint år för dig, som där du blev vann monterryttar SM. Vi kan ju ta lite kort om det också, för det är ju inte var och varannan som gör det. Nej, det var ett helt, alltså 2019, det var ett helt fantastiskt år för mig på alla sätt och vis. Alltså det var ju ett rekordår både i sulke och i monté, och sen så prickade vi ett och monté SM där jag fick vinna, och på sättet som det gjorde också gjorde det extra speciellt i och med att jag först var vi var 10 fram till sista loppet som var innan månadsskiftet där, för det är ju de 10 bästa i början av oktober som Frida monterade resten, och jag var ju 10 men varit utslagen just veckan innan månadsskiftet där, men så bröt ju först Sofia Adolfsson benet och så sen så var ju min häst struken, så att jag fick rida reservhäst i loppet. Så att det var ju reservryttare med reservhäst och gick in och vann. Så det var ju att det är sådär mycket tur som jag hade då. Det är ju inte möjligt egentligen. Det hände ganska mycket runt det loppet kan man säga. Ja, otroligt. Du, ambitionerna för dig då? Hur vill du utvecklas och hur ser du på din egen utveckling som just ryttarinna? Ja, men jag tycker alltid att det är kul att utvecklas. Jag vill lära mig att bli bättre på att rida. Det finns alltid saker att utveckla där.
man lär sig ju känna hästarna, vad man ska göra för att få dem att heja mer och hjälpa och supporta, ja, men från start om de är rulliga sista biten. Ja, men det finns alltid saker att göra. Så att jag satsar mycket på att försöka utveckla mig själv och rida olika hästar och försöka prestera bästa möjliga. Kolla alltid loppen efter jag rider och se vad jag kan göra annorlunda i taktikval och hur jag är redo och vad jag tycker att jag ska göra för att använda. Ja, du rider ju en del här uppe i norr, men du har ju även synts på en del banor lite söderut också. Vad är ambitionsnivån just där? Nej, jag har väl inte jättestor ambition egentligen att bara etablera mig söderut. Så det är ju mer bara att jag får så stor remontering när det inte körs några lopp här på vintern. Så då har jag fått tvungen att åka lite grann till Hagmyren och Bollnäs så att jag ska få hylla någonting på vintern också. Och vi har ju sett en del startlistor där du har åkt runt då, för att rida en häst då. Det blir ju så. Ska till Östersund nu på torsdag för en häst igen. Vilken är det som gäller då? Då, då är Melby Don Juan och Marcus Pilström. Har du läst på? Ja, jag tycker att det är en jättefin häst. Han har gjort 2 starter i år. Då är det mot Sulke och varit 1 och 3. Gick 13 och 6 tror jag. Det var automedel senaste monterstarten som han gjorde i slutet av förra året. Så att det är en jättefin häst med bra chans som han sköter sig. Bra, då har alla fått en vinnare också. Ja, precis. Speltips på den? Nej, det ska jag väl inte säga. Men jag hoppas att det går bra. I alla fall stort grattis till utmärkelsen, Erika. Tack så jättemycket. Ha en fortsatt trevlig kväll. Detsamma. Tack. Hej då. Erika är en jätteproffsig monté-ryttare. Och man har ju även märkt utvecklingen en hel del på henne också, framförallt de senaste åren. Och olyckligt som det blev med olyckan här under förra året som förstörde lite del av året. Mm. Så är det. Sen har de det ju lite bökigt de som satsar på monté. Det blir ju mycket att resa och inte ha så många ritterstyrningar. Då. Så är ju vardagen för en monteryttare här uppe i norr. Så är det. Vi går vidare såklart. Det är dags för årets äldre varmblod. Lexington Tuma som bara försvinner ifrån sina konkurrenter här i pokalloppet, drygar ut avståndet. Han var 2 i försöket och här kommer nummer 10 Lexington Tuma och Jens Eriksson i helt överlägsen stil in på upploppet. Övriga jagar andra och tredje platsen långt där bakom, men vi har nummer 10 Lexington Tuma som har en uppvisning här i det avslutande loppet i Lyckseletravet, Lyckselepokalen i finalen. Lexington Tuma och Jens Eriksson. Mitt ryggledaren nummer 2, Caraway. Fortfarande som första häst ute i tredje spår, nummer 10, Sambucus PR. I rygg på denne, nummer 11, Titan Ass. Tredje invändigt med krafter kvar som det ser ut, Tiger Feet Dynamite. Men in på upploppet i ledningen nummer 4, Special Major. På väg att närma sig utvändigt nummer 6, No Limit. Jimmy har fått fritt via stretchen nummer 1, Tiger Feet Dynamite. Grepp i andra spår, No Limit Jimmy. Kort bit kvar till mål, det blir 6, No Limit Jimmy. I 3 Zorro Swing ifrån kön kommer då iskungen Elite Åleryd via tredje. Men det är långt fram där bakom 9 Höving Star. Men det är fortfarande ett Tagen Toy som strax är mitt i den sista svängen. Hejas på via tredje kommer nu 3 Zorro Swing. Fortsatt först i andra 5 Totre med en bit efter ute i fjärde. Strax då också 10 Elite Åleryd. Vi är inne för upplopp, 1 Hagen Toy leder. Mitt i banan 3 Zorro Swing. Titta längst ut, där flyger Höving Star. Hagen Toy på innan, 3 Zorro Swing närmar sig. Kommer också 9 Höving Star. 1, 3 eller 9 grepp, 3 Zorro Swing. Det är Jens Eriksson, Zorro Swing.
Och årets äldre varmblod blir då Sorrow Swing. Jens. Grattis Jens. Tack. Årets äldre varmblod, Sorrow Swing. Ja, det satt bra. Ja, det var en bra kväll så långt. Ja då, helt okej. Du, Sorrow Swing säsong då, 5 segrar under fjolåret och redan i mitten av februari så hade han 3 segrar. Vad säger du om inledningen på föregående år? Inledningen, både inledningen av fjolåret och avslutningen av året innan var riktigt bra. Han hade en riktigt formtopp då, säger jag. Sen har det väl gått lite tyngre, men det är väldigt tufft i högsta klassen och mycket positioner som avgör och dagsform sig. Hur skulle du beskriva honom som tävlingsindivid? Ja, jättefin på nästan alla vis. Han har ju en akilleshäl bak i startbilen där egentligen allting borde fungera, men han blir lite förhetsig bak i bilen och gör faktiskt nästan ofta sport så bak i bilen, och det är ju så sällan det är våldstart i högsta klassen. Och det handlar, vi har ju pratat om det här förut, det handlar väl framförallt om när han har de innersta spåren med bilstart också. Ja, det har gjort det, men här den här vintern har det varit lite ut för att även gällt andra spår. Utför om du kommer längre ut på vingen också. Ja, längre ut på vingen och även från bakspåren gjort bort sig. Så det är lite, det var lite oroväckande, men han har varit väldigt lugn och fin nu i de här våldstadsloppen han har gått nu. Så det, vi hoppas att det fortsätter även när vi kommer back i bilen. Du, ja, vi kan ju gå in på det nu också. Han har ju redan startat 2 gånger den här veckan. Han vann på Umeåker den 23 här. Börja med det. Riktigt bra insats där. Då var det tuff körning fram i ledningen och vi fick en jättefin resa i ryggar där och avgjorde enkelt till slut. Sen hade vi springspår på 20 med springband i Boden och blev över från start och fastnade i tredje. Och ja, vi var ju framme i främre klungan, så det var bara att kliva fram i dödens. Men det, som sagt, positionerna avgör i högsta klassen här såset och det blir alldeles för tufft att få en sån resa. Men känns det som att han håller formen ändå? Ja, hästen gör det jättebra, så det är inte det kusken, bara på. Inte kusken. Kusken har sina ups and downs. Som vi alla har, givetvis. Ja. Du, vad är tanken då? Han har ju visat att han duger väldigt bra på V75 annars. Hur går dina planer? Jo, tanken. Det är ju där vi vill vara, alla som håller på med det här. Och det är klart att, men det är stenhårt att komma dit och framförallt att duga där. Så vi måste skrapa upp mer poäng först för att ha chansen att vara med. Och sen får vi försöka sätta han i bra form för att förhoppningsvis kunna hämta några pengar där också. Då får du försöka komma i form också då. Jajamensan. Ja, du. Stort tack Jens. Tack så mycket. Grattis. Årets äldre varmblod alltså, Sorrow Swing. En gedigen snabbloppare som ju duger även i rikstotosammanhang som ni var inne på i snacket när han är i form. Precis, och nu blev det alltså väldigt täta starter här under den här veckan. Startade ju på Umeåker den 23 och vann det och oplacerade igår i Boden då efter ett tungt lopp. Men han kommer igen, som Jens säger då. Vi fortsätter att dela ut priser och nu framme vid kategorin Årets äldre kallblod. De nominerade är... Trea finns 4 Skafferprinsen. Med också som 4-3 Slottslise. Med dessa 4 nu i tätklungan. Vi strax ska svänga in för upplopp. Med sida vid sida 8 Deviljas Oden och 7 Lillelden. 7
Lillelden i andra, åtta De Viljas Oden invändigt, de strider i bredd. Åtta De Viljas Oden, sju Lillelden, de kommer i bredd sista biten. Åtta eller sju, det är hårt. Spår av 12 Rotejon vidare i tredje spår nu, 13 Gulig Tor som är gott gåendes. Det är 13 Gulig Tor som forsar fram i tredje spår. Vi strax har de här inför upploppet. 14 Forspärla, här kommer 13 Gulig Tor och kopplar omgående greppet. 14 Forspärla stretar emot där på innerspår. Så är det galopp för 13 Gulig Tor. Då är det 14 Forspärla, så är det 13 Gulig. Det blir galopp. 14 Forspärla tar tillbaka kommandot här kort för mål. Utmanas av 12 Rotejon, men det blir 14 Forspärla. Sliter och kämpar på utsidan. Myser fram nu där bakom. Det gör nummer 8 Sundbo Nova. Men det är ett Otzi som leder. 9 Gulig Vind i andra Sundbo Nova. Och så kommer också nummer 11 Tröfax Stjärna. Efter en resa i kön ute i fjärde. Det är 4 i bredd i stort sett in på upploppet. Det är ett Otzi leder. I andra 9 Gulig Vind, ett Otzi. Ove Ander jobbar. Gulig Vind i andra i tredje nummer 8 Sundbo Nova. Invändigt fortfarande ett Otzi. 1 eller 9. Det kommer också nummer 8 Sundbo Nova. Ove Ander jagar. 9 Gulig Vind kommer. 1 eller 9. Otzi vinner. Och vinnaren är Gustafsson. Vinnaren är alltså Forspärla i kategorin årets äldre kallblod. God kväll, Janne. Tjenare. Ulf Marklund, Travgalan, Skellefteå-travet. Du har nyss blivit årets äldre kallblod med Forspärla. Ja. Hur känns det? Ja, det känns stort. Det är roligt. Ja, 2020 är ett fantastiskt år för Forspärla. 345 000 i insprunget. Några SM-brons och en massa segrar också. Rolf Sundlings minneslopp i Boden bland annat. Ja, berätta din bild av 2020 med Forspärla. Ja, om vi börjar från början var det ett år vi gick in i med en stor frågeställning, hur ska vi lyckas utveckla det här? Ja. Det är ju inte tvärenkelt med så att lyckas med mycket pengar och alltihop det här. Men ja, det gick rätt bra. Och, det gick, ja, det är mitt bästa år hittills inom travsporten, så jag kan ju inte annars säga att bra. Så att, ja. Hur ser du på framtiden? Hon är en tuff klass, men som sagt 345 000 i fjol. Ja, men för en gångs skull kanske jag kan försöka vara lite optimistisk. Hon har ju utvecklats hittills hela tiden med ålder och alltihop. Och hon visar ju i fjol, trots att det varit lite galopper, en ganska hög potential, så att jag hoppas och tror att vi kan hitta en liten växel till i år, och då kan det bli roligt. Personligen minns jag ju ett lopp som väl gav noll i insprungna pengar och huvudsakligen bokstäver i programraden, men V75-dagen här i Skellefteå och Tangenhop vinner på 21-4. Och sen är det ett gäng där bakom där Forspärla gott och väl kan vara först om hon inte hoppar sista biten. Och då landar hon på 21-6 eller något sånt. Ja, precis. Det svider, och det är just det där rekordet som svider väl mest. Det här ryckte vi ju alla växlar, skor runt om ryckte vi. Vi satte på en jänkarvagn, ja, och provade allt. Sen hade hon ju lite missflytt med löpet. Det var ju lite strulig start, och det var väl en galopp 500 kvar, så hon tappade två ryggar och fick gå i kapp. Och jag är misstänkt att hon drog på sig lite mjölksyra där då hon rusade i kapp för att vara med om att göra upp till slut. Och
då var bakbenen lite styr på honom, så var det en galopp, tyvärr. Ja. Ja, men det är ju fantastiskt att hon visar att hon har de där farterna i kroppen. Ja. Annars den roligaste, om man ska dra en liten historia av den här, men det roligaste loppet är nog trots allt Erika Guld har hört av sig till oss och funderar om vi inte skulle vara med i Sto-SM. Ja. Ja, det var ju inte jag som svarade, utan det var ju min familj som svarade. Ja, men vi kan väl prova. Så att, ja, men så när var den här hästen inriden? Ja, men hon är riden, sa ju sig då hela familjen. Ja, okej, så jag vill att hon provridna på banan då, trots allt ett jobb för. Och det gjorde Erika och alltihop såg ju bra ut. Hon tyckte det kändes jättefint. Och vi far ner och startade och hon blir trea i ett ganska tufft gäng. Och sen sa jag, jag sa, när var den här hästen inriden? Och det visade sig så, det var en liten barn som hade ridit hon runt stallet med en som ledde hon. Så hon var aldrig inriden för den där lördagen. Så jag menar, alltså ibland är det ju den sjukt hur det kan gå. Ja. Vem var det som var infolämnaren till Erika Guldhag då? Var det fru Desiree eller var det dotter Hanna? Eller? Det är en hejaklack jag har hemma som är väldigt positiv ibland och tyckte att det där såg jävligt bra ut. Ja, det blev ju rätt till slut. Det blev jäkligt bra, så att nu får vi ju försöka försvara den titeln, men då ska hon trots allt vara riden lite mer än en gång. Ja, ingen babyritt runt stallet bara. Nej. Hur ser det ut i stall Gustafsson i övrigt? Hur många hästar har ni som ni är igång och tränar? Vi tränar tre stycken. Vi har en tvååring och vi har en treåring. Ja, okay. Jag har legat i corona så att vi ligger lite efter, så att vi får väl se hur det blir med de här starterna på tre och de här yngre hästarna. Så att, jag ska vara ärlig så att den här tvååringen har faktiskt aldrig haft för vagnen, men vi har tömkört mig idag och vagn blir det nog nästa gång och det kan till och med bli imorgon. Ja. Och det är till det är ju då en tvåårsmärre till Teknodin och en syster då till Pärla Forsvira. Ja, och Forsvira var ju också en klart duglig häst. Ja, hon hade ju otur. Hon skadade sig i hagen kvän före finalen till Norrlands Elit då i Umeå. Jag vet om inte var, jag misstänkte var en björn i hagen. Aha. Okej. Ja. Det har varit en riktig katastrof den där sena kvän. Jag vet inte. Jag korsvarter ner och jag vet inte vad som hände. Aha. Okej. Okay. Ja. Men vi får hoppas att hon får revanschera sig som mamma istället. Det ser fint ut, så att jag är optimistisk på den där tvåårsmärn, så att vi får se vad det blir. Ja, ja, men tack för snacket, Janne. Ha en fortsatt trevlig kväll. Tack. Och grattis. Tack ska du ha. Hej då. Hej med dig. Ja, vi ska göra som så att vi tar en liten kort paus just för de här segrande hästarna för nuet. Vi går tillbaka lite i tiden, när man har bestämt 7 år, till 2014. Årets häst då på Skellefteå-travet, det blev, ska ni alldeles strax få veta, men det vet ni ju redan, Bodbäck Siv. Vi ska ringa upp Jessica Lindgren och höra vad hon har att säga. Ja, Jessica. Hej Jessica, Johan här, Travgalan. Hej, hej. Hur är läget? Ja, det är bra. Det är bra. Du, vi ska prata lite Bodbäck Siv, tänkte jag. Hur är det med henne idag? Ja, hon är smällfet. Smällfet? Men annars är det bra, ja. Hon väntar på väntar med barn, eller? Ja, hon är direkt med Arch Arvan. Ja, just det. Ska föla i mitten av april. Okej, det är spännande. Men hon har ju redan en avkomma, va? Mm. Skräcken. Hur kommer det sig? Ja. För att han är fläckig. Han ser ut som en skräck. Men du, det har ju visat sig vara en liten talang ändå. Du har ju redan varit ute på banan här och premie och kval.
Ja. Hur gick det tycker du? Med han? Ja. Ja, nej, men han är jättefin. Så när beräknas han komma ut då? Ja, rätt snart hade jag väl tänkt. Om det fortsätter se ut som det gör nu. Jag ser lovande ut. Du, återigen till Bodebäck Siv då. Det var ju som fyraåring hon hade ett riktigt bra år. Jag har flera andra också, men som fyraåring då. Berätta lite om det året och hästens vinster. Och du tror att jag kommer ihåg allt det. Ja, det tror jag. Något lopp borde du komma ihåg där. Allt är ju bara en dimma. Ja, derbystået kan man ju inte glömma. Nej, jag tänkte det. Berätta lite om den dagen då. Det, är det som en dimma fortfarande eller? Jag tror det. Så, nej, men det... Jag har väl alltid när jag körde henne så... har man känt att man har alltid en chans. Även fast hon hade ju sina problem just från start så var hon väl ingen startraket så här. Men en jäkla skalle och vilja att vinna. Och stark och kunde göra jobb ute i spåren och sen. Så man trodde alltid att man hade chans. Och du reste ju runt så lite grann med henne också. Ja. Man var ju nästan lite tvungen. Det är ju inte jättemycket lopp för kallboderna i den klassen heller här uppe. Om man vill starta regelbundet. Och så. Men du, Bodebäck Siv då, du säger att hon är smällfet nu. Men hur mår hon då? Efter tävlingskarriären? Nej. Nu har det ju gått några år så att nu... har hon väl börjat acceptera det. Men hon har inte varit nöjd av att sluta köras. Hon var en häst som... Hon älskar att träna. Hon älskar att tävla. Hon är en sån här som alltid kom. Hon stod vid hagen när man kommer ner. Och liksom alltid redo att komma in och vilja träna. Och när man körde ju längre du kom ju mer vill hon springa och... Ju tyngre det gick, ju mer tog hon i. En riktig sån här som älskar att träna och älskar att tävla. Så att för henne så blev det rätt jobbigt att bli överstor. Men har inte funnits någon tanke på en comeback då? Jag försökte ju först. För först tänkte jag bara att jag skulle ta ett söl och så köra igång hon igen. Men det villes inte med det där. Benet som blev skadat. Tyvärr får man ja, säga då. Det är väldigt tyvärr. Ja. Det kändes som att hon hade ändå lite ogjort på tävling. Att det fanns mer att ta i alla fall på tävlingsbanan. Oh ja, det gjorde det. Då får jag hoppas att de här yngre förmågorna de tar över så småningom när det gäller tävling då. Ja, precis. Men... han verkade ha samma inställning i alla fall, skräcken här, så det ser ju bra ut. Det låter väldigt lovande i alla fall. Gärna vara först. Som sin mor. Så att, precis. Så att, och hård. Obekymrad och hård. När får vi se den här skräcken ute på tävlingsbanan då? Du sa snart, men... Inom ja. Hur lång tid? Inom hur lång tid? Ja. Nej, inom hur lång tid? Inom hur lång tid? Ja. Ja, men, inom en månad ska han vara ute tycker jag. Spännande. Du, då får du pyssla om hästarna och trevligt att pratas vid. Och prata lite gamla minnen. Ja. Ha en fortsatt trevlig kväll. Och tack. Ja, detsamma. Ja. Tack, hej. Hej, hej. Vi botaniserar vidare bland gamla vinnare och går till årtalet 2012 då årets häst hette Max Deluxe. Västerlund.
Hej Marie. Hej. Ulf Marklund, Travgalan, Skellefteå-travet. Ja då, jag ser dig. Ja, välkommen till oss. Vi går tillbaks till Travgalan och årets häst för 2012. Det blev Max Deluxe. Hur minns du den travgalan och året före som prestationerna avsåg? Ja, just travgalan var ju fantastisk att så många röstade på han. Det ja. Var trevligt. Ja. Men det var året med Max Deluxe som var fantastiskt. Det var spännande alltså. Han vann två dubblar på Dannero med Ulf Olsson i vagnen. Ja. Och det började för poäng till V75. Ja. Och där valde Ulf att köra Bankers Office då. Ja. Det var Annas häst, Anna Lindmarks häst. Okej. Okay. Och sen var det upphåsat. Det var Bankers Office eller Max Deluxe. De hade spår 6 och 7. Vem skulle ta stets? Max ja. Deluxe eller Bankers Office? Men Max ja. Deluxe var ju inte en Deluxe startsnabb. Ja. Så det la vi liksom ner. Ja. Och sen valde ju Ulf att köra Bankers Office. Och då tänkte vi att han tänkte nog att han var bättre. Ja. Bankers Office. Ja. Men så vann han ju. Och faktiskt ganska lätt. Ja, ja det var fantastiskt. Kvällen där på Bonentravet. Du vet, det var 12 000 pers i publiken. Vi liksom tappade andan när vi kom ut och såg. Ja, det var en fantastisk kväll. Det var första sommarvärmen också som kom. Då det var kallt. Det var varmt och det var midnattssol och det var fantastiskt. Ja. Det var stort jubel ja. I publiken. Ja, det var upplevelse deluxe alltså. Ja, men det ja. Låter fantastiskt. Det blev Erik Adelsson som fick praoa istället för Ulf Olsson då den kvällen. Jo då. Mm. Han valde ju Bankers Office. Ja, just ja. Det. Han är ju fantastisk, Erik Adelsson. Han fick ju, han körde han ju sen också. Ja, 2014 bland annat Max ja, Deluxe andra ja, rikstotovinst. Och det var ju helt ja, men där anmälde vi, han kom med som sista häst i det loppet på poängen då. Ja. Och så fick han det sämsta spåret. Ja, spår 7 säger mina anteckningar efter bilen. Nej, det, ja, ja, kanske det var en stryken när man hade spår 8 från ja. Början. Ja. Men sonen sa strykan, skäm inte utan. Det skulle vara helt kört. Vi valde att åka, men vi spelade han inte ens. Det brukar vi alltid göra, spela på våran egen häst. Ja. Det kändes iskallt. Alltså, ja. På riktigt iskallt. Man fick ja. Fjärde invändigt, det är ju lika iskallt. Ja. Och sen är ju bara resten som i en dröm. När ja. Han kom ut och han var faktiskt ganska lätt. Vi var ju i total chock. Ja. Såklart. Så fantastiskt. Ja, det var roligt. Mm. Ja då. Max Deluxe, det var en helt egen produkt. Mamman Maximara hade ni också. Ja, hon står kvar där än, hon är 23 år. Okej. Okay. Max är ju såklart också kvar. Jo då, han är en glädjestridare än idag. Han har tränat många unghästar åt oss. Ja. Jo då. Ja. Jo, det började med Mad Max. Ja. Så länge sedan. Det var ju Martins andra fina häst. Han ja, var efter en hingst som heter Ego Bill som var Ego Boys enda premierade avkomma. Ja. Där började. Ja. Mad Max vann rikstotalopp på Solvalla. Ja. Fullständigt överlägset med Jonas Toft i vagnen. Ja. Och det här är 30 år sedan nu. Ja. Sen har det fortsatt. Ja. Och vi valde att ha några föl. Och så fick vi då Maximara. Ja. Maximara, hon vann sitt allra första lopp som treåring med John Östman i sulken. Jag tror han minns den idag. För hon gav nästan 300 gånger pengarna, 298 gånger. Oj. Ja. Och vi hade spelat 100-100 på henne och cashat ut 10 000. Ja. Ja, det gjorde vi. Vi har haft roligt. Jätteroligt med våra hästar. Ja. Ja. Och roligheterna kanske kan fortsätta. Jag ser att i stallet finns Trianaton, Livet Deluxe och Aktiv Deluxe som bara är två. Aktiv Deluxe, han är klingerögd. Som, han är ju hingst, men han ska vi kastrera på måndag faktiskt. Han är lite jobbig. Men det är en riktigt fin häst som Martin tycker mycket om. Ja. Och Livet Deluxe, det är ju min träningshäst. För att Martin har varit fantastisk på att träna hästar. Men ston förstår han sig på riktigt inte på.
Okay. Och nu har hon ju blivit 5 år. Och Max var duktig när han var 5 år, så jag hoppas ju på det. Hon strulade bara hela fjolåret. Men hon har gjort en resa i vinter mentalt. Ja. Så jag har inte tänkt sluta hoppas på henne inte. Hon ska få chansen. Ja. Vi ger oss inte så lätt. Vi är sega. Ja, det är klokt. Ja, men du Marie, tack för den här pratstunden och ha en fortsatt trevlig kväll. Och det låter som att vi kan hoppas på att synas i sådana här sammanhang längre fram med hästar som Livet Deluxe och Aktiv Deluxe och så. Ja, vi hoppas och tror, men ni vet det är svårt. Det är tufft. Det beror på hästarna. Absolut. Jo, det är tufft. Det beror på hästarna. Vi gör det. Ha en trevlig kväll. Ha det gott. Ja, tack detsamma. Hej då. Hej. Ja, vi går vidare. Vi ska nämligen tillbaka till 2015 och 2018. Det handlar om Usain Swing och Sorrow Swing. Vi ska kontakta en nära person till de hästarna. Nämligen Kjell-Ove Eriksson. Då hoppas vi att du är med och svarar i telefonen nu, Kove. Välkommen till Telia Mobilsvar. Får prova något annat nummer om vi har något. Så kan det vara. Han brukar inte vara rädd för att prata för sig, Kjell-Ove i alla fall. Kan vi hitta något till Anita Eriksson kanske? Ja, Usain Swing som alltså blev årets häst här i Skellefteå 2015 och Sorrow Swing 2018. Och Kjell-Ove har ju allra högsta grad varit delaktig. Medan ska vi köra sms-frågan, den tredje för kvällen, så var med nu då. Och telefonnumret dyker ju upp i bild. Och här gäller det alltså att svara med det rätta svaret såklart och sen ert namn, så blir det lättast för alla. SMS-frågan lyder: hur många ungdomar i Skellefteå hade under 2020 ponnylicens? Hur många ungdomar i Skellefteå hade under 2020 ponnylicens är kvällens tredje fråga. Och numret har ni nederkant av bilden. Och svara då såklart rätt och sen med ert namn så är ni med och deltar i tävlingen. Det var kvällens tredje fråga. Kjell-Ove är på väg att ringa till oss. Han vill jättegärna vara med. Hallå där, Kjell-Ove. Tjena. Tjena. Jag har en jävla gammal telefon så han ringer inte. Jag tänkte att du inte ville prata med oss. Ja, det vill jag ju. Det vill du. Vi ska prata lite grann om... Jag häng kvar där. Ja, häng kvar du. 2015, ja. Usain Swing. 2018, Sorrow Swing. Vi börjar med Usain Swing som är fortfarande aktiv. Vad säger du om hans toppenår som han hade där under den där perioden? Ja, men det var ju helt fantastiskt. Det var ju helt sjukt bra. Då fick på 14:e dag for jag och morsan och någon av pojkarna iväg på turné. Ja, ni åkte runt över hela Sverige i princip. Jajamän, vi åkte ungefär var 14 dag startade vi på V7. Det är strångt jobbat. Och så turade sig pojkarna om och körde. De körde annan gång och vi hade ju roligt. Vi låg på hotell och vi åt 3 rätter så vi glassade som tusan. precis som det ska vara när det är som bäst, som man säger. Jajamän. Men du, var det du som chefade över vem som skulle köra? För du var inne på det att de körde i princip varannan gång. Nej, de fick köra annan gång. Ja. Det spelar ingen roll vad det var för löp heller. De fick köra annan gång. Och det bestämde du? Jajamän, det bestämde jag och morsan. Ja. Är man föräldrar så är det. Har vi nu en sån här bra häst, då måste de få prova att köra en bägge. Så de fick köra annan gång. Hur tycker du, vad har Usain Swing betytt för dig då? Och hur upplevde du den här tiden förutom att ni åkte runt och glassade som du säger? Ja, för jag och morsan har ju varit fantastisk. Vi har ju riktigt, ja, vi levde ju loppan 1,5 år där. Och folk säger, åh vad synd att han gick sönder år. Ja, men vad tur att han höll 1,5 år, så ja. Det tycker jag är jätteroligt. Det gäller att se det positiva.
Ja. Kommer du ett lopp som jag minns, det var ju när han vann där, spurtade sylvast över upploppet mot bra hästar och vann på 10-7. 10-5. Var det 10-5 till och med? Jajamän. Du har stenkoll. 10-5. Jajamän, jag har stenkoll. Vad minns du från det loppet? Ja, det var ju helt fantastiskt. Och det var en jävla, och det var den där dagen, den som vann gulddivision, han gick direkt till Elitloppet. Han fick en fribiljett till Elitloppet. Kom du ihåg hur fort han sprang då? Nej, jag kommer inte ihåg det, men det var något liknande. Ja. I alla fall, när Leif, det var Leif som körde då när han hade vunnit det där. Och då kom Åsa intervjuande fram till honom. Och sa, du, han vinner på 10,5, så. Och då sa Leif, är det en rosa biljett eller? Det tycker jag var fräckt. Ja. Men det var det ju inte. Nej, men det kunde ha varit. Men han var ju halvt i det loppet, taskigt nog. Mm. Och sen dess så var han borta ett tag och jag har ju kommit tillbaka och startar på. Hur mår han idag? Han gör ju någonstans norr per år kanske. Det är ju mest för att vi tyckte det är roligt att hålla på med. Han gillar ju det här själv. Men han kan bli ju aldrig det han var. Det blir han. Men han har haft sin storhetstid, det måste man ju säga ändå. Ja, han var fantastisk. Ja, absolut. Och en annan bra häst som du har en bra relation med är ju Soros Wing. Ska vi säga någonting om honom också då? Ja, han är ju bra. Men jag har ju hört Jens förr idag. Han är ju besvärlig bakom bilen. Mm. Han kan ju jäkla stacka bilen och bara hoppa bort. Han kan ju uppträda väldigt korkat. Men han har ju en väldigt bra grön. Han har ju vunnit 2 V7-lopp på honom. Jag gjorde illa med och jag hade han ju själv från början och gjorde illa med och var tvungen att lämna bort den här så att jag fick gödsor och då han började gå som tanken då och sen har han sprungit in 300 000 varje år i 4 år och jag måste fortsätta ha honom igen så. Det är fina pengar, nyttig häst måste man ju säga, lugnt säga. Ja, han tjänar alltid, i princip tjänar han 300 000 varje år. Ibland lite mindre, ibland lite mer. Du måste ju ha råd att köpa en ny telefon då som ringer till dig. Ja, man kan ju tycka det, men det förstår inte snåla. Vad säger du, snåla med det? Ja, vi är jättesnåla, jag och morsa. Vi får komma och hälsa på istället. Nej, men jag har haft fantastiskt kul. Jag kan berätta för en skojig grej. Ja. Han hade ju gått bra som fanken och vunnit 2 V7-lopp. Och så var det V7 i Skellefteå. Och då hade de gjort, det måste vara Skellefteåtrav som hade gjort det. De här tavlorna som är när man kom till stan, en stor jävla tavla här. Och där står det skrivet vad som ska hända. Och då stod det, då vi körde förbi en gång, var det en bild av Hussein. Och så stod det, Hussein Swing kommer du? Och så var det då Skellefteåtravet och V75. Jag tror jag och morsan körde förbi en där skylt på några gånger. Det var så jävla roligt det. Ja, vilken härlig story. När loppet gick, vi hade på veckan hade en intervju där de kom från TV och gjorde ett reportage om det här. Och då skulle han starta i Skellefteå. Och då sa de att ja, hur kan det gå? Ja, vi ska försöka ge han det bästa loppet och se hur långt det räcker. Och så kom han då från kön någonstans och förlorade på målfot. Han gick så in i helvete i hela upploppet. Och då ringde en av vänner till mig, ringde från publikplats och sa, du jävla, hela publiken på släppet drar vi bara fram. Och det är jätteroligt. Det är så att man får gåshud. Ja visst fasen. Oj vad roligt. Och tänk att vi var med om. Ja. Mäktigt och härligt att du delar med dig av de här minnena. Mm. Vi har minnen, jajamän. Ja, nu ska vi få spara på rösten här och jag får väl fixa en telefon åt dig också. Ja, jag måste lägga ut mer pengar på en telefon nästa gång. Ja, gör det. 500 är nog för lite.
Hälsa frun nu också, ha en jättetrevlig fortsatt kväll här nu. Ja, tack. Tackar. Tack. Tackar. Hej då. Hej. Ja, det är härliga minnen ändå man får med sig, och Josef Sving i dens utveckling och framfart som han tog sig fram, och de åkte, som han sa då, varannan vecka runt på V75-tävlingar och ja, levde loppan, och hästen tävlade ju ofantligt bra i hård konkurrens. Fantastiska minnen, och det känns ju som att Kjell-Ove och Anita har njutit av det här, och det är de ju välförtjänta att göra. Ja, helt vi lämnar kategorin gamla vinnare och fortsätter över till nya vinnare. Det är dags för kategorin årets B-tränare, och de nominerade är... Och vinnaren är... Hallå. Vem är det som pratar? Jaha, nu är det Skellefteå-galan. Nu måste jag gå till Ankefrisk här. Vänta. Stämmer. Hej Ove. Du sprang, hon är väl. Årets B-tränare Skellefteå-travet 2020. Anki Frisk. Finns hon i närheten, Ove? Det var Lindqvist som svarade i telefonen istället. Ska vi se om han får tag i Anki. Absolut. Hallå. Hallå! Och grattis, årets B-tränare. Vi ringer från galan. Du är årets B-tränare, Anki. Ja, det var ju inte väntat. Var det inte väntat? Ja, men det är väl... Nej. Ja, tack så mycket. Jätteroligt. Ja, du hade väl ett jättebra 2020. Jo, men Gabriella hade ett litet bättre. Ja, hon körde nog in mer pengar. Men nu ska vi fokusera på ditt 2020. Det var Brida och det var Liquify och det kom in... hur mycket kom det in? 528 000. Ja. Några grejer du minns? Ja. Särskilt? Liquify var ett lite större lopp i Sundsvall. Då var hon duktig. Ja. Och Brida hade väl tre raka där i höstas innan det började sprula med henne. Ja. Så vi hamnade lite dåligt till och sådär. Ja. Men och sen hade vi väl bara en startest till, va? Och så hade vi... Pure Islet fick ni väl på slutet här? Ja. Ja, nu backar vi och laddar om för 21. Ja. Har vi några fler nästa år? Ja, är det något du kan berätta inför 2021? Ja. Jag hoppas att Brida ska fortsätta tävla bra och att Liquify ska ta sig samman och släppa handbromsen. Ja. Och göra ett riktigt bra år. Ja. Så ska vi se, vi har en som jag tror på som heter Chest Uncle Tony, som jag hoppas ska ha ett bra år framöver och att de får vara friska och ja. Må gott det... och tävla bra framåt våren. Ja,
Den där CS Stankeltoni, det är en häst som ni köpte för ett tag sedan? Ja, i höstas. Ja. Han kom samtidigt som Paraisland. Ja, just det. Ja. Han är stor och där, så han har behövt lite tid. Ja. Hur många träningshästar har du? Ja, vad har vi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sex stycken? Sex har vi i år. Ja. Jag hoppas vi ska tävla, men vi får se. Ja, just det. De måste försöka tala någon också. Ja, ja. Du har en platsprocent i fjol på 44,2 och du kör in 12 000 drygt per start. Det är ganska fina siffror. Ja, de har varit duktiga. De får vi hand. Ja. Ja. Du hade också en jättefin häst som startade kanske en eller två gånger under 2020 men var jättebra tidigare. Jassa Håleryd. Finns hon kvar som förstå eller? Jassa Håleryd, hon gör det jättebra. Hon är nere och har jättebra nere i Frankrike i Normandien. Och hon följer nu om en månad med Bald Eagle. Och sen så var hon uttagen till FaceTime Bourbon. Så hon betäcks med FaceTime nu i vår. Och det känns jättespännande. Det låter minsann spännande. Absolut. Ja. Vilken höjdare. Ja. Ja, det kändes som att vinna D7 i avelsboxen och få uttal till FaceTime. Ja, jättespännande. Ja. Nej, men vi säger grattis. Det var synd att vi inte får fara dit och hälsa på honom och se fölungen. Ja, men vi hoppas det också från galan här i Skellefteå att det här covidet ska ta slut och någon gång lär det väl göra ja. Det så att då får du väl åka ner till Frankrike och hälsa på Jassa och en Bold Eagle avkomma och hoppas att det tar sig bra med FaceTime Bourbon. Ja, och att vi kan träffas nästa år och ha en riktig gal. Absolut. Det hoppas vi naturligtvis. Så är det. Självklart. Ja. Men tusen tack, vad hedrad jag varit. Ja, vad kul. Årets B-tränare. Grattis. Tack. Ha en fortsatt trevlig kväll. Ja, okej. Okay. Tack. Hejdå. Ja, hon blev lite överraskad i alla fall och det var otroligt spännande där med Jassa Håleryd och Bold Eagle och FaceTime Bourbon. Det låter väl som en intressant framtid. Ja, precis. Nu så, gott folk, där framför datorerna, telefonerna och tv-apparaterna så är det dags för nästa pris att delas ut, nämligen årets ungdom på Skellefteå-travet. Där släpper startbilen fältet. Till nummer 5 Cabanos, tredje utvändigt 6 Tiger Feet Dynamite. Slutvarvet provar Lexington Toma för att kanske överta ledningen. Provar från kön, gör nu nummer 1 Marciano, får svar av Tiger Feet Dynamite. Väg in på upploppet i ledningen till Eriksson med 7 Lexington Toma. Provar ut i tredje spår gör Marciano mellan hästar Tiger Feet Dynamite. Men med knappa 100 meter kvar till mål i ledningen 7 Lexington Toma till Eriksson. Kort bit kvar, det blir Lexington Toma till Eriksson. Ledning med 2 längder, Jaina Lace, Galak Beiji jagar, Hanish provar ute i tredje spår, mellan hästar Aragon CB. Cirka 100 meter kvar till mål, ska det bli storslam till Eriksson, ser ut så, kort bit kvar till mål, segrare lopp 5. Nummer 2, Jaina Lace till Eriksson igen. Årets ungdom alltså, Tilde Eriksson. Hej, det är Tilde. Hej och grattis Tilde. Tack.
så jättemycket. Årets ungdom, hur känns det? Ja, det är såklart stort. Vad tänker du när du ser de här bilderna som du just fick se? Nej, jag får rysningar varje gång. Det var jättehäftigt. Du har ju varit verksam inom travet sedan du var, ja, sedan lång tid tillbaka. Sedan du var betydligt yngre också. Bland annat med en ponnetrav och så här. Men nu under förra året så tog du licensen och körde dina första lopp. Hur var känslan att komma ut till det första loppet om vi börjar där? Ja, alltså egentligen det första loppet var jag inte jättenervös innan. Jag blev mer nervös när jag gjorde en omstart där. För då tänkte jag det. Nu har jag inte tänkt bli utkörd. Nej, men jag var faktiskt inte jätte... Jag var inte så nervös som jag trodde att jag skulle vara. Men ja, det gick väl helt okej ändå. Jag tog mig igenom och så att det gick ju bra ändå. Men sen skulle du inte dröja så länge. Det var en oktoberdag i start 4 och 5 för din del. Du tar karriärens första seger och inte nog med det, utan du tar en dubbel på en och samma dag. Det är inte så vanligt när man tar sin första seger och tar en dubbel samma dag. Nej, det var inget jag hade förväntat mig heller. Det var många som sa åt mig att jag skulle vinna lätt med Lexington, men jag hade som inte förväntat mig det ändå. Jag hade bara tänkt att jag skulle åka ut och ha roligt, så att jag hade inte riktigt förväntat mig det, men det var stort. Ja, roligt hade du. Ja, det hade jag verkligen. Jag var ju ganska nervös innan också. Var det någon som hade sagt någonting innan? Peppning och såna här saker runt omkring som du behövde veta? Ja. Det var många som sa att jag skulle vinna lätt med Lexington. Men pappa, han var i alla fall lugn och snäll och sa att jag bara skulle ha kul. Så han stöttade mig. Är han alltid lugn eller Jens när du ska köra? Ja, jag vet inte. Han ser ganska lugn ut. Eller han beter sig lugnt mot mig i alla fall. Sen vet jag inte om han är lugn inombords. Hur går dina tankar då? Du har jobbat i travstall länge och varit med som ponnetraver länge och nu. Och hur går det dina tankar för framtiden om man säger? Ja, jag vet inte. Jag har ju en ponny kvar nu, men han ska skicka tillbaka. Så jag ska väl sluta med ponnisar om jag inte får någon lånestyrning eller någonting. Så då är det väl bara fokus på stortravet. Det är väl dags att övergå till det nu när du redan är inne i det och har vunnit lopp dessutom, två stycken. Precis. Nej, jag kände väl att det blev inte lika roligt med ponnytravet när man kom igång med storhästarna, för det är väldigt stor fartskillnad. Man ska ju säga det också, att det är en väldigt bra start med ponnytravet också, men jag förstår ju ändå vad du menar, att just fartmässigt när man väl har börjat köra stora hästar och sen gå tillbaka och köra en ponny. Ja, absolut. Jag har lärt mig jättemycket med ponnyerna. Det var en jättebra skola att gå innan man tar steget över till storhästarna. Det är någonting du rekommenderar för andra som börjar med det här? Absolut. Hur lång tid tog det innan du smälte den här dagen i oktober? Nej, jag vet inte om jag har gjort det än. Det sitter kvar? Ja, det gör det. Ja, ni brinner ju verkligen för travet, hela släkten. Ja, det är roligt att ha ett gemensamt intresse inom hela släkten. Då kan vi hjälpas åt och peppa varandra och hjälpa varandra allihopa. Helt rätt. Men pratar ni annat än trav då? Nah, typ inte. Ibland, kanske. Mestadels trav? Ja, mestadels trav. Ibland lite hockey. Ja, det kunde jag. Det är inte mig, men jag vill inte gå in på det. Nej, men du, stort grattis till det och njut av kvällen och njut av det här priset till årets ungdom. Ja, tack så jättemycket. Tack för att du var med. Grattis. Tack, tack. Hej då. Hej då. Ja, en stor dag för Tilde i oktober där. Dubbelseger alltså. Absolut, det förstår man. Som 17-åring? Ja, det är nog något hon ska bära med sig och känna igen känslorna av resten av livet, kan jag tänka mig. Det är stort. Skulle jag tro det. Vi fortsätter nästa kategori
Det är årets A-tränare och de nominerade är... Och vinnaren är... Hej, Christian. Grattis Christian Månsson, årets A-tränare på Skellefteå-travet 2020. Tack så jättemycket. Vad var det för tjut vi hörde i bakgrunden? Ja, men vi gör det så corona säkert vi kan. Vi har lite... folk hemma och betoning på lite och det är jublat. Man blir glad för sådana utmärkelser, så är det bara. Jag förstår, ja, det. Kul. Mm. Vad tyckte du om ditt tränarår 2020? Jag tyckte det var ett kvitto på att vi behöver vara tillbaka. Jag tyckte vi hade någonting väldigt, väldigt bra på gång för 5-6 år sedan där. Men jag åkte på en jäkla smäll. Ja. Och som sagt 5 år sedan, men... det känns som att vi börjar få lite mer stabilitet i allting och lite mer trygghet i det vi gör. Och, nej, men det känns som att vi är på gång och det är riktigt, riktigt skoj. Jag får en utmärkelse faktiskt. Det värmer. Ja, men vad roligt. Du hade ett vettigt 2019 och sen alltså ännu bättre 2020. Så det är väl precis som du säger. Stallet vann 9 lopp med 6 olika hästar. Tyder väl på en bredd, tänker jag. Ja, vi har en bra bredd. Vi har ju dragit ner ganska mycket på hästantalet och tycker vi har ökat på kvaliteten istället för kvantiteten. Och det känns ju kul. Och det man grämmer sig lite grann av det här på slutet av året är givetvis att det är väldigt hög betoning på andra platserna istället för första platserna. Ja. Man har ju gärna bytt ut det där. Ja, ja då. Men det får vi försöka göra till nästa år istället. Absolut. Ja, du har ju till exempel en jättefin häst, Guldhagens Leopold, som jag vet inte om han är den som har sprungit in mest, men han har väl 8 andra platser tror jag och ingen seger. Ja, precis. Ja, det är en fruktansvärt fin kille det där, men han har tyvärr inte riktigt förstått vad tävlandet går ut på, att det där att man ska vara först över linjen, så att den där betoningen på andra platserna, då blir det så där till mig. Men jag hoppas att det ska komma nästa år istället. Hoppas att ni hittar något sätt att förklara för honom vad det riktigt handlar om. Ja, vi har letat mycket, men jag hoppas att mognaden ska ge det. Ja. Ja. Några särskilda hästar vi ska hålla ögonen på nu i början på 2021? Jag tycker som sagt att vi har som sagt dragit ner antalet, men vi har några riktigt fina hästar. Guldagens Kevin har ju visat rätt sagt egentligen fått utdelning på den kapaciteten han har och börjat stabilisera. Så det är en jättefin häst. Och Fastlight, ja, som blir år 3 är också en jättefin häst. Och, ja. Nej, men det känns som att det är väldigt fina hästar i år som kan komma ut och tävla. Men jag tror väl egentligen att 2021 kanske blir ett litet mellanår fram till vad 2022 ska ge. Ja. Så att, nej, vi ser ljus på framtiden. Det ska bli riktigt skoj. Ja, men vad kul. Grattis till det här. Ja. Och ha en fortsatt trevlig kväll. Tack detsamma. Hej då. Årets A-tränare alltså Christian Månsson. En tung titel såklart. Mm. Välförtjänt och kul. Absolut. Och som Christian säger så känns det som att de är på väg tillbaka också. Att dit de vill vara. Mm. Att det känns positivt för framtiden helt enkelt. Nu är det dags för nästa prisutdelning. Det är dags för årets sto. Rygg på ledaren 8 Norrland Skott, tredje utvändigt 7 Forspärla. Börjar de röra på sig från kön 11 Kalimax, 12 Björlifant är det som testar när det återstår knappa halvvarvet.
Fram mellan hästar också, 9 Faxnils långt ner. Vi har dem här inne i slutsvängen. Det är 2 Spikloke som har längden till utvändiga 13 Lille Jim. 5 Gomnes Hans T provar att ta upp jakten. Längre ut också 7 Forspärla, 11 Kalimax. Vi har dem här inför upploppet. Det är 2 Spikloke som leder. Anstormar de här ut i banan. 5 Gomnes Hans T allra längst ut. 7 Forspärla som har god fart. 13 Lille Jim kommer tillbaka mellan hästar. 13 Lille Jim är det som galopperar. 7 Forspärla är det som har ett knappt grepp här kort före mål. 7 Forspärla. Och som ni förstår, årets stå är Forspärla. Hallå. Hallå. Någon med oss? Janne? Vi får väl se vad som händer här. Ja. Helt klart. Vi får ringa upp igen. Vi provar alltså att ringa igen. Årets sto. Gustafsson. Tjena. Hej. Tjena. Grattis. Jag tackar, tackar. Det går bra för dig ikväll, eller för er? Ja. Ja, nu börjar man faktiskt nästan bli rörd. Årets sto får ni utnämningen till också genom Forspärla då. Ja. Ja, det är stort. Ja, vi pratade ganska mycket om Forspärla tidigare här när du fick pris under kvällen. Vad kan vi säga mer runt omkring henne? Hur tränar ni henne och hästarna runt omkring? Det är väl ganska allsidigt. Jag har väl inget specifikt träningssystem. Men försök väl pricka det som passar henne bäst. Hennes syster hade ju bekymmer med om vi drar in hon i det hela. Mm. Och jag försökte träna hon på det dåliga sidor hon hade. Men upptäckte efter ett bra tag att det här funkar ju inte. Så jag började träna hennes goda sidor. Och då fick jag ut resultat. Och jag lärde mig lite grann av det. Så jag kör väl ungefär det med den här också. Ja, sen plockar man väl upp lite grann vad andra lyckas med och inte lyckas med. Och man försöker hitta så rätt som möjligt. Mm. Vilka är de här godaste sidorna du kan se hos Forspärla då, som du försöker utveckla? Nu ställer du en jäkligt svår fråga. För Garicket Vaeli är ju en häst som absolut hatar träna, har gjort. Mm. Men hon har med ålderns rätt börjat visa att hon tyckte det är roligare och roligare träna. Om vi säger nu då jag är ute och kör, då visar hon sidor som jag aldrig har sett förut. Att hon tycker att fan, nu ska jag riktigt bjuda till. Så att, nu vet jag inte riktigt vart vi är på väg. Så att, jag menar, det här med hästar är en otrolig grej. Alltså, man vet aldrig från år till år vad som händer. Alltså, man lär sig något nytt varje dag nästan. Mm. Man blir aldrig fullärd, helt enkelt. Nej, den dagen man tror att man är fullärd inom det här, då ska man nog krypa in i skogen och hitta på något nytt. Då är man fel ute, helt enkelt. Ja, alltså, då tror jag att man är helt ute och cykla. Så blev det då. Ena dottern då, vad säger du om verksamheten för hennes del där nu då? Som den äldre tänkte. Ja, precis. Ja, var ska det ta hem? Ja, vad tror alltså, du? Hon brinner ju. Hon brinner ju för det här, så jag hoppas ju på det bästa. Och det är roligt att hon vill ta vid där vi andra håller på. Så att, vi får väl se vad det blir av det. Hur mycket är hon med? Nej, men hon är med mer, alltså minst lika mycket som jag. Så att... Om vi säger så här, nästa lopp tror jag nog att det blir hon som kör Forspärla. Det kommer ett B-lopp här i
början på april och planen är att då ska vi göra årsdebut där. För jag har legat själv i corona så att jag ligger lite efter i träning så att vi får se hur det här blir. Men planerat start är då. Spännande. Men du, hur är det med dig då? Har du blivit av med den coronan där eller har du kvar? Nej, ska jag ligga så ärlig så är jag inte det. Om vi säger så här, efter natten då jag steg upp och gick på toa, då tänkte jag, är det här värt det hände? Så jäkla dåligt var det. Så var jag inlagd i ungefär en vecka, men sen har jag kommit mig ut ur det där och nu är vi på väg tillbaks. Och ja, det blir ju sakta men säkert positivare, men det går sakta. Mm. Så att, skulle man träna en häst som man ska träna upp mig, då tror jag man skulle ge upp ganska fort. Mm. Men du känner sakta men säkert att du börjar komma tillbaka i alla fall? Ja, alltså det här är bara ingen lek. Alltså det här kändes inte roligt. Jag var riktigt ärlig. Ja, men det känns ändå positivt att du är på väg tillbaka. Och sen också ja, kanske det värmer lite grann de här utmärkelserna du har fått ikväll. Ja, det är helt otroligt. Alltså, jag känner att det här var jättekul. Mycket kul. Det är synd att vi inte har träffats. Ja, verkligen. Att träffas och ha den totala roligheten så att säga. Absolut. Men det kommer nya år. Jajamän, vi biter ihop. Mm. Det gör vi. Inte. Du, stort grattis och hälsa familjen. Det ska jag göra. Tack ska ni ha. Tack själv. Grattis. Ja, året stod alltså Forsperla. Skönt att han är på väg tillbaka, Jan, ändå. Absolut. Även om han har varit. Låter som att han har varit riktigt dålig. Det låter lite allvarligt och det är väl en tuff sjukdom, så att det är väl bra att vi försöker coronaanpassa oss, även om det är tråkigt, men det är allvar. Så att, och framförallt väldigt nödvändigt och såklart. Ja, absolut. Dags för nästa pris. Den här gången är det Sleipners pris. Och Sleipners pris går i år till en eldsjäl som jobbar för avel och travsport i allmänhet. Personen har under flera år varit avelinspiratör både lokalt och nationellt. Personen är bland annat en av dem som står bakom Rikssleipners ungdomstävling där en ungdom kan vinna en beteckning. Sleipners pris för 2020 går till Frida Andersson. Lika spännande varje gång. Mm. Välkommen till Telia Mobil. Nej. Ska vi prova igen? Det är lite som bingolotto på Lokets tid där. Ja. Vi väntar alltså på svar från Frida Andersson som har vunnit. Hallå, grattis. Grattis Frida. Hej. Följer du galan? Tittar du på galan, Frida? Hallå, Frida? Hon försvann nog. Hon fick lite kontakt i alla fall. Ja. Mm. Provar en gång till. Vi ger inte upp i första taget. Hallå? Hallå? Hej, det är Frida här. Ja, det här är Ulf och Johan från Skellefteå Travets Gala 2020. Hej. Du har nyss vunnit Sleipners pris. Ja, jag förstod det när det började ringa i telefonen och så ringde det och sen var det bara tyst. Ja. Tittar du på galan? Ja, vi tittar på galan. Ja, just det. Det här var väl trevligt att få Sleipners pris? Ja, jättetrevligt.
Du har ju... Det hade jag inte förväntat mig. Min bild av dig är att du försöker göra en väldigt seriös avelssatsning och att du också är engagerad både lokalt och nationellt med Rikssleipner och Sleipner lokalt. Ja, jag har ju suttit i styrelsen i Sleipner Skellefteå i många år. Men jag gick ju nu inför förra året då, men jag har väl försökt engagera mig så mycket jag kunde ändå. Ja. Det här med avelsbiten, är det som ligger dig särskilt varmt om hjärtat? Ja, de sista åren har vi ju inte haft något, eller ja, jag hade ju något tävlingshästar som jag tränade för x antal år sedan. Men sista åren har jag ju bara hållit på med avel. Så ja. Det är väl som där. Förutom någon jag har tränat i premielopp och sådär. Ja. Hur många fölston har du? Jag har 3 fölston idag, fast jag har bara en som ska föla nu i vår. Okej. Men jag har 3 ettåringar kvar hemma i hagen. Ja, så att... Så 6 hästar på gården i alla fall. Okej, så är man sugen på ett ettårigt kallblod, då ska man höra av sig till Frida Andersson. Ja, typ så. Ja. Johan visar upp en tavla i bild nu och det är det hederspris som du får. Okej, ja. Kan du berätta om de här ettåriga kallbloden då, vad papporna och mammorna heter till dem? De som vi har i år, så har vi ett sto efter Horgen Tore ur Marre RF. Marre RF, det är din uppfödning och hon var en jättebra tävlingshäst för Jerker Bjurman. Yes, precis. Hon var ju 3 i kriteriestoet och så sen hade hon lite struligare med lite infektioner så som 4-åring, så att det var lite... Hade hon inte riktigt möjlighet att vara med på samma sätt, men hon gick ju fina tider i de lopp hon gjorde i början av säsongen. Ja. Och sen som 5-åring fick vi möjlighet att köpa tillbaka hon då, så att hon har ett storföl i år. Ja. Eller ja, i fjol blir det då. De har hunnit bli 1 år. Ja. Och så har vi ett 1-åring för Teknoden och Marres mamma då, RBK Frökna. Och så har vi en hingst efter Smedstofaxen och Farmfänja. Och det är den halvsyster till Farmfänja, den halvsyster till Farmbaron. Och Farmfurir som vi har pratat med ikväll. Ja. Just det. Det låter ju som intressanta fölungar eller ettåringar. Ja, men de är fina faktiskt. Så att, men man är ju alltid lite partisk på de man har hemma. Så är det väl. Ja, men en ljus framtid till mötes. Men vi gratulerar till Sleipners pris 2020 och önskar dig en fortsatt trevlig kväll. Ja, men du, tack så mycket. Ja, hej då. Hej, hej. Då tror jag att vi är framme vid, ja, vi kan ju nämna Frida är ju verkligen en eldsjäl och en god ambassadör för travet, oavsett om det handlar om kallblod eller varmblod. En engagerad tjej, kvinna som har hållit på med hästar under stora delar av sitt liv. Nog så viktigt, ambassadörer för travsporten oavsett kall eller varm lola hästar såklart. Nu gott folk, nu är det dags för kvällens höjdpunkt. Nej, eller det kanske det är, men det beror hur man ser på höjdpunkter. Vi har en, jag tror att du ville halka in på årets häst när du sa det där. Det är stort, men det är stort också. Det här är också stort. Vi ska nämligen presentera de 3 vinnarna i SMS-tävlingen, frågetävlingen som vi har sprängt in under kvällen. Och, ska vi ta de rätta svaren först? Eller? Vi kan börja med de rätta svaren. Det antalet segrar som Skellefteå hästar tog 2020, där är det rätta svaret 86.
Fråga två, det gällde vilken som var den första Monté-prisvinnaren på galan, och det var hästen Sandvångens Ligist. Och fråga tre, det var hur många aktiva ponnykuskar som fanns 2020 med licenstillhörighet Skellefteå, och där är det rätta svaret 32 stycken. Det är så bra så att det är tre olika vinnare på de här frågorna, och ni som har vunnit, ni kan alltså hämta era priser på Royal Hästsport från och med onsdag, och priserna är skänkta av Norran och Skellefteå Travet. Det är så att den här första frågan, där rätta svaret var 86 beträffande hur många Skellefteå hästar som hade segrat 2020, det var ingen som hade helt rätt. Men närmast och således vinnare, det var Jörgen Holmqvist. Så Jörgen Holmqvist är vinnaren på hur många Skellefteå hästar som vann, eller hur många segrar Skellefteå hästar tog 2020. Fråga två, där vem första Monté-prisvinnaren var, Sandvångens Ligist. Där är vinnaren Ellen Karlsson. Och fråga tre, med hur många aktiva ponnykuskar som fanns 2020. Där är vinnaren Vilja Pettersson som hade gissat 32. Så Jörgen Holmqvist, Ellen Karlsson och Vilja Pettersson har priser att hämta på Royal Hästsport från och med onsdag nästa vecka. Stort nog så. Stort grattis till alla tre vinnare. Nu är det dags att utnämna årets häst på Skellefteå-travet. 2020. Det här är stort. Gustafsson. Gratulerar. Årets häst är Forspärla. Grattis, Janne. Ja, nu får ni lugna. Vi ringer och stör. Det är för stort. Vi nej, ringer. Absolut inte i sådana här ärenden. Nej, jag förstår det. Ja. Vad ska vi fortsätta att säga om den här fantastiska hästen och kretsen kring ni i familjen? Kretsen kring, det är ju en stort engagerad familj inom travsport som tycker att det här är skitkul. Hästen är ju, om vi ska nämna, hon är ju som ett litet unikum. Jag menar, 10-11 år gammal och utvecklas fortfarande. Det, ja, det här vet jag inte vart det tar stopp. Ja. Det finns utveckling kvar. Ja, alltså, jag vågar inte drömma om det. Jag är en sån där pessimistiskt lagd människa. Så jag tycker allting är nattsvart, höll jag på att säga, innan jag börjar någonting. Men fjolåret visar ändå att det finns ju någonting som jag inte riktigt vågar tro på. Men hon visar ju ändå det, och då jag är ju inte sämre än människa än så, att jag måste försöka bygga vidare på det. Så att, vi får väl se. Vi har ju en del dörrar öppna, så att kan de fortsätta utvecklas, vilket jag då hoppas på. Då vet man aldrig vars man är i slutet av maj. Ja, då kan vi förstå vilka dörrar du vill öppna då, eller de som står öppna. Ja, alltså man måste ju få vara lite kaxig. Jag har aldrig varit förut, men den här gången är jag det. Och då får jag väl bita i suräpplet, men man måste vara hänt då. Men alltså, ja, det är en historia som ska skrivas, så jag tror inte den är färdigskriven än. Det är elitkampen du syftar på nu. Ja, i år tror jag väl inte kanske det ska vara aktuellt. Men samtidigt visar hon ju, som du pratar om det här loppet i Skellefteå här, bakom Tangenhop, då visar hon ju någonting som jag inte riktigt trodde fanns där. Men å andra sidan, på det sätt hon gjorde nu med den löp hon fick och det strul lite grann som vart, så kan man utveckla det och hon vill fortsätta själv och utvecklas, då vet man ju aldrig vart det tar stopp. Nej, det är ingen omöjlighet alltså. Nej, jätteintressant. Jag tänker både det då, när du testade utan skor och med jänkarvagn,
Det kan ju vara värt att utveckla. Och sen det här du sa runt Montén också, att bli trea i SM efter att ha gått ett varv runt stallet med en människa på ryggen. Det tyder ju på att... I princip var hon ju inriden under SM-loppet. Under loppet, ja. Ja. Så det har jag tänkt bygga vidare på. Så jag pratade med, jag senast idag pratade med äldsta flickan Hanna här då, att vi ska ridträna om lite mer så att vi är lite mer öppen för sådana där historier. Mm. Och då får vi se då. För jag menar, fart visar hon ju och duglighet visar hon ju. Nu efter ett ofrivillig vila så tycker hon känns bättre än någonsin, om jag får riktigt ta i med sådana ord. Det låter jättekul. Mm. Ja. Ja, men vi börjar väl... Ska vi sammanfatta det här, Jan? Alltså, du, tre priser ikväll. Årets äldre kallblod, årets sto och årets häst. Kommer du kunna smälta det här? Nej, jag får säga som Jakob Dahlin sa en gång i tiden i TV, skål, ta med fan. Vi säger skål tillbaks. Skål! Jajamän. Tack ska du ha. Tack ska du ha. Stort grattis. Hej med. Tack för ikväll. Tack. Hej då. Hej. Ja, det var sista prisutdelningen för kvällen. Ja, så är det faktiskt. Körschemat är tomt. Och det känns som att vi har pratat med rätt många glada vinnare ändå som ändå uppskattar det här och förstår ju det här med pandemin och där alla ska ta sitt ansvar såklart. Absolut. Och det är det vi gör just nu. Absolut. Sen måste vi tacka teamet bakom här också. Det måste vi absolut göra. Joakim Fjällström. Mm. Frans Gerkman. Och Yvonne Sundberg som sitter bakom kameran. Mm. Och sen, vad ser vi fram emot härnäst då? Ja, vi ser väl fram emot säsongspremiär. Skellefteå-travet kör igång i maj. Vi har redan nämnt att vi har en ny platschef, Jocke Johansson. Det gör ju att jag kan vara rädd att vi lever på lånad tid. Det ska säkert köras galor längre fram, men mer fullblodsproffs än han framför en tv-skärm eller på en galascen. Det tror jag. Jag tror vi får svårt att konkurrera där. Han gjorde ett bra jobb tidigare på Skellefteå-travet och sen har han jobbat länge med trav-tv och där var han ju grym. En av de absolut bästa programledarna. Lugn, behaglig. Mm. Vi hälsar Jocke varmt välkommen tillbaka till Skellefteå-travet och travet framför allt. Absolut. Stort tack för ikväll hörni. Hoppas ni får fortsatt trevlig kväll där ni inte är över ännu. Ha det gott och må väl. Hej då!